Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset, en lördagsklassiker sedan 1934. Adidas, you got this. God morgon, hjärtligt välkomna till Fotbollsmorgon lördag. Det är Jesper, det är Sabri, det är Fabbe och så har vi med oss en fotbollsmorgonfavorit. För två år sedan så var han ju Superettans bästa mittfältare. Förra året var det en av Allsvenskans bästa mittfältare, kanske den bästa. Nu är han en av Allsvenskans bästa mittfältare i ett av Allsvenskans bästa lag, Samuel Lidsholm. Jäklar presentation. Ja. Du är liksom, jag förtjänar den. Den här, så här är det gott och jag tänker att det är dobbeffekten. Ja men absolut, jag kommer lite Tiro Libre när jag är dålig spelare i division 1. Lallade fortfarande med Faber om. Jag kommer ihåg det, för vi skulle möta varandra i någon match. Vi möttes ju omgång tre, långt. Och då springer du fram till mig på uppvärmningen och bara, du, är det någon ersättning eller om man ska gå med i Tiro Libre? Jag övrar inte nu. Gått som bossman från BP, fått en rejäl sign-on här nu. Men som jag kämpat för småkulorna, alltså det där var viktigt. Jag tror det var det du frågade. Viktiga öron där. Sen är det ju viktigt, nu försöker ju Dobb rida på Samuels våg här. Vi går ju smörar ju väldigt mycket, men då har ju Fabbe klivit ett steg längre. Han kör inte Leach längre, han är Samuel Holm. Med Leachen. Samuel Holm. Nej, men det är klart att det är en dobbeffekt. Hur högt rankar du Leachen i Allsvenskan? Jag sa ju, först har jag ju bästa mittfältare, sen korrigerade jag till en av de bästa mittfältarna. Men kanske den bästa, eller? Men jag har alltid hållit Samuel Holm högt. Ja, det har du faktiskt. Ju. Alltså, även, jag kommer inte veta vem du pratar om. Så man är inte förvånad över den här utvecklingen. Nej. Det är jag inte. Nej, men du är ju topp 5 i serien. Nej, men vi får väl se vad han går för mot AIK i derbyt som nog inte blir av. Det blir nog Mjällby. Men då är vi ju redo. Alltså, det blir ju den stora prövningen. När vi tre rullar ut banderollen och buar. Jag tror inte Leachen står på all faktiskt. Vänta tillbaka. Torsk blir det i alla fall. Ja. Men du, vi ska komma in lite på din första tid i Djurgården och sådär. Men vi har ju lite olika grejer intromässigt som vi brukar köra i Fotbollsmorgon lördag. Och för en vecka sedan när vi satt här, då pratade vi ju om lite olika överskattade mål. Och Sabri plockade fram då Zlatans bicykleta mot England och menar att den är väl jätteenkel att genomföra. Och vi ska lyssna på hur det lät. Lite cayennepeppar han var där. Men... Vi ska lyssna på hur det lät. Vi tar och tittar på förra veckan. Alltså det är ju inte många spelare i världen som kan komma upp där uppe med en klack. Mm. Nej, men då kan du ta ditt mål. Men en bicykel. Ingen i världen. Det där kan du verkligen... Nej, så det är så Garnacho att göra en bicykel. Nej, det där målet finns det ingen i världen någonsin som kan göra. Jo, 100%. Han har bara tur att den går in. Zlatans mål, jag kommer inte ströja högt, men det kan jag göra. Du menar att alla kan göra Zlatans bicykel mot England? Ja, då går vi går till Östermalm. Ja, det gör vi. Det är Östermalms IP. Snara på dig. Så på mig här också. Du kommer bryta ryggen så vi behöver ryggen. Jag säger så här. Jag hugger min högra hand om jag inte träffar bollen med en bissa. Sen om den går in i mål, det får jag se. Det här ska vi prova. Men det är ju det, den ska gå in igen. Kom igen. Det är också inte bara vem kan hoppa så där högt som Zlatan i just det där tillfället? Pratar om ditt mål nu. Ligger under med 2-1. Nej, men alltså. Du beskriver ju båda målen när du pratar om det. Ja, det gör du verkligen. Det har ingen betydelse. Kasta upp den på Östermans IP. Jag bissar dit. Den där kommer jag aldrig göra. Bra. Till nästa vecka. Måste ju förstå skillnaden här. Ja, det var ju Zlatans mål mot England också som var där uppe. Som den hävdade du var helt omöjlig att genomföra. Men bissa mot England. Nej men alltså. Så jävla nice. Fan, men man ser de här två så sitter man här igen. Alltså, jag kanske ska vara tyst idag. Alltså, man hugger. För det vi kommer in på så här. Om andra fotbollsspelare kan göra det. Men då börjar de kasta på mig skor och shorts. Alltså, att jag då 108 kilo, 170 lång ska gå och göra den där. Och någonstans i betyder när någon utmanar mig. Då jag bröstar ju utmaningen. Men ja. Så nu har du fått genomföra den? Ja. Och då ska vi ta och titta på det. Alltså också, jag skulle också göra det exakt som Zlatan. Det var ju inte som jag sa, kasta upp den själv och göra en bissa. Utan jag skulle genomföra den. Självklart. Det är ju 2 meter upp i luften, 40 meter från mål och den ska in. Och, det sjuka är, alltså när jag såg målet, alltså här, han gör det också på volley. Man tänker att den studsar en gång. Ja, nej. Han tar den på volley. Ja, det är otroligt. Ja, vi kollar hur det ser ut när vi skulle försöka göra det här.
quite get that right. Oh, look at that! That is absolutely astonishing. You won't see a better goal than that this season. Oh, we're done with that. Ooh! Ja, det är sådär, då. Alltså. Men klacken tror jag att du hade löst. Alltså Zlatans mot Italien. Absolut. Den löser du ju på i Sollentunnelen. Är du skön? Jag kan ju inte så hoppa 5 centimeter upp i luften. Nej, det såg vi. Men jag tror att du löser den. Men med liksom din... Det svåra här var ju tajmingen såklart. Alltså det är ju det som är extremt svårt. Ja, det är ju förmodligen ännu svårare. Du ser, jag är ju på bollen i några... Men det var ju svårt med... Men du såg ju. Jag var inte så långt ifrån. Du menar att det här ändå talar men för att du var nära, eller? Jag är ju hyfsat nära. Så ena där får jag ju faktiskt en jäkligt bra träff. Du är hyfsat nära på att få träff på boll, ja. Men du är aldrig nära på att den går mot mål för det första. Jo, ena gick faktiskt och lite mot mål. Och den ska du över. Och sen ska det Cahill som glidtacklar också bollen. Ja, går nät. Alltså... Och träffen är ju så otroligt högt upp i luften. Ja. Det är ju inte din. Du tar den ju på nedgång. Men, så här, det var ju Fabbes keeper som var med från Karlberg. Han var ju bra med fötterna. Han är inte så bra med huvudet. Så han var ju en bra nickare där. Ja. Har du gjort någon bista din karriär? Ja, nej, absolut inte. Du har inte det? Nej, det har jag inte. Jag såg någon grafik på Håland. Ja, Kalle har ju tagit ut den, tror jag. Men den kändes lite fake, för det där ser högt ut. Och 2,34, det är ju fan, det är Stefan Holm, siffror. Vad är det här? Det här du tar ju OS-brott. Nej, det är för fan. Han är uppe på 32 etage där på ettan. Vad är det här? Det kan inte stämma. Nej, det där är... Hur högt var Ronaldo när han nickade den där mot? Är det mot Atletico Madrid? Juventus menar jag. Juventus gör det, va? Ah, han spelade ju väl. I mot typ Genoa. Men man gör ju bissan också. Jaha, den menar du? Ah. Ja, det är väl mot Atletico kanske, jag vet inte. Nej, jag bissar mot Juventus. Mot Juventus. Ah, just det, mot Juve, ja, såklart. Du spelade förra. Det var då han fick stående ovationer och sen gick till Juventus. Ja, just det. Han kände sig oälskad och han gjorde det redan. Det var ett bra val. Men varför tror du, var det fake? Den ser ju inte fake ut på bilden. Tycker inte Åland ser... Jag tycker han ser liten ut. Eller så ser inte han ut. Var sanslös högt upp. Eller? Det är klart den är fejk. Det är ju jättefejk. Ja. Han är nästan dubbla FCK-banken. Han har ju ingen trampolin. Återigen, 1,234, då är han ju bäst i Norge på höjdhopp. Jag menar, tänker han till OS i Paris. Ja, fel sport. Ja. 2,34 förstår jag är fejk. Men alltså, att är bilden till att han är... högre upp. Alltså är det här 2,34 de har liksom ser orimligt högt upp. Då blir det som det blir som Frankrikes friidrottsförbund. De vill ju locka till sig Mbappé på att han ska springa 100 meter för dem. Det har varit en jävla grej för sporten alltså. Tänk om Mbappé kör 100 meter och Haaland kör höjdhopp, då har du tittarsiffror. Då kan man börja kolla på det faktiskt. Men Mbappé i någon av stafettsträckorna vore kul. Jag tror att det är för honom är det ju svårt med starten. Det där tappar ju han efter för det är ju någon form av teknik men i en 4x100 meter där i tredje sträckan. Ja, det hade nog han kunnat. Vilka fyra hade ni tagit ut på en stafett i fotbollsvärlden? Oj, den är bra. Men Mbappé ska väl vara med. Vad har vi med för... Kyle Walker är med. Kyle Walker är ju snabb. Vinicius. Ja. Hur snabb är Haaland då? Han är väl jävla... Han är väl han ser trädd i början, eller? Ja, men det är ju Usain Bolt. Mittbacken ska ju inte Van de Ven. Han är snabbast av dem alla. Ja, men där har vi väl då. Van de Ven, Vinicius, Mbappé och vem hade vi mer? Och Messi. Nej. Kyle Walker. Kyle Walker. Messi ska alltid vara med. Men med det är så här korta steg. Såg ni den här situationen i matchen? Alltså, ja. Kände man direkt då att det här är brutalt? Alltså hur... Jag minns det inte. Nej, alltså det var ju... Snyggt, han misslyckas. Är det en missal? Det är ju en halv, det är väl som Zlatan mot Frankrike typ. Jag skulle vilja fråga dig en sak, Leitchen. För jag såg ett klipp på Twitter om Heung-min Son. Och det är många så här Twitter-fotbollsanalytiker där ute som menar att han då har någon form av elite movement här, som känns som en väldigt populär term. Och vi kan väl rulla det här. Det här är ju Tottenham mot Palace, där han är här. Och att han då först kliver in och sen backar ur. Och det är ju begåvat såklart, men att då menar folk att han gör detta. Han tänker inte alls på Werner. Det är det jag menar. Nej, folk menar ju då att han gör det här för att få upp backlinjen så att Werner kan komma in bakom och slå in den i öppen kasse. Och då känner jag att det är omöjligt. Det första jag vill diskutera är alla de här Twitter, jag vet inte vad du kallade dem, men de i alla fall, ja,
att när de sitter på såna här videos, det är ju, alltså jag vet inte om det är en promille som liksom kan fotboll eller tänker fotboll eller vad man ska säga. Men det här är ju såklart ett sånt för bollen. Det man också tänker på i det här fallet är att det är Hummingsson. Han är jättesnäll och glad kille utanför, men det är ett väldigt stort ego på planen. I 2-0 passar inte han bollen. Han gör ju det här för att få snett bak och göra mål. Det tänker jag också. Ja. Och det ser du också att han har inte en aning om vad Werner är. Även fast det är ju väldigt bra rörelsemönster i box tycker jag. Alltså om han ska göra mål, men det är inte för Werner skulle. Nej. Nej, vi kan väl rulla det igen, för det blir ju väldigt, väldigt bra såklart. Och det framstår ju som att han är ett geni som får med sig alla backar så att Werner blir helt fri på bortre. Men han vill ju ha bollen. Det är så dåligt försvarsspel också. Det är... Men alltså, då tycker jag, kolla Werners movement. Alltså om du tar den igen. Han vill ju också ta ett steg bak. Han ser att Son gör det, då tar han ett steg fram. Det är väl lite mer att ha en bra jävla spel. Kolla på Werner bara. Och det är ju att han ser ju Son. Son ser ju inte Werner. Kan han gå snett till och bakom? Det är helt omöjligt för... Det är jättebra Werner, jag håller med. Men det är helt omöjligt för Son att anpassa sig efter Werner när han inte ser honom. Det här sker ju väldigt, väldigt snabbt. Så det är ju som du säger, det är ju Werner som faktiskt gör någonting bra här och tar den utan Son inte tar den. Jag gillar när du slår ner på alla så här genialiska teorier. Det var ju lite som när vi hade Kim Hellberg här. Och så tog ut lite bilder på hur Värnamo spelar. Och så bara Axel... Det är så här, men är det bara inte så att han ser en bra passningsväg här? Att det, bara, det finns en öppning här för passningen. Jag kan ibland känna att det blir väldigt mycket överanalys. Så är det ju. Man tänker på, för att då kommer nästa steg och så kommer nästa steg. Eller så är det bara så att man ser en passning, en spelare som är fri. Ja. Passar det finns ju inövade mönster såsom om vi kollade, var någon som kollade Roma Brighton igår? Ja. Fan vad dålig Brighton är. Alltså. Det är säkert största bluffen. Nej, det är inte. Mourinho också, va? Det kan vi också tyvärr. Men han har ju varit slut länge. Men då ser vi vissa. Men jag förstår inte det här bluffen. Varför är han en bluff? Problemet med det är att han inte gör resultat. Men han har fått en hype kring sig som har varit att han är den nästa stora grejen. Alltså han är det nästa stora som kommer göra det typ Pep Guardiola gjort. Och det kommer han alltid. Nej, men det tror jag inte. Det är inte många som har sagt. Nej, men däremot så inspireras ju många tränare av honom. Jo, och jag kan tycka att man kan inspireras av honom i en speluppbyggnadsfas när du möter hög press. För det ser vi också. Mönstren är ju enkla. Du spelar till du har två mittbackar, två bötande sexer. Du ska hitta linjer och sen ska bollen ut diagonalt. Det är jättebra. Men väldigt mycket annat som är taget av ett Serbi när du möter uppställda försvar. Du behöver inte. Nej. Du behöver inte göra det. Du behöver inte droppa med 6-7 spelare för att locka upp för att spela diagonalt till en 10. Så sen är det 1-6 när du kommer att spela upp till 2. Det behöver du inte. Och det är det jag tycker att man har tagit för mycket av kakan här. Ta russinen istället. Hur ska du spela upp press när du möter hög press? Och det är där jag tror Kim Hellbergs största utmaning i Hammarby kan bli. För där är det oerhört det serbi-inspirerat och både i Värnamo. Men mot Värnamo pressar ju alla lag högt för att det är lilla Värnamo. Hammarby kommer de flesta motståndslagen stå läge. Och då... Ja, jag sa det till dig. Jag tycker det ser ut som att spelarna i Bayern springer och tänker på vart de ska passa hela tiden. Vilket gör att tempot blir så lågt. För att istället för att se en spelare som kanske är fri och har en ganska stor yta så är det så här, nej men den passningen ska inte komma dit nu. Den ska komma dit i nästa skede. Nu ska jag spela centralt. Och så blir det är kanske något de kan skruva upp sen när de blir mer bekväma med. De är fortfarande ganska färska i det här, i den här övergången. Och det såg vi att Värnamo också skruvade upp till höstsäsongen. De tog ju väldigt mycket mer poäng och det var någonting som hände där liksom, i spelet. Och Hammarby har ju Besara som kommer lösa så mycket där. Han är ju alltså han har varit bländande under gruppspelet trots att Hammarby inte gick vidare. Men du hittade ett klipp som du skickade till Kalle också. Ja. Och Kylian Mbappé. Eller hur? Berätta, ja, men jag tycker att det är kul att se honom. Jag är väldigt svag för den här typen av avslut som man inte ser så ofta. Det är alltså, vi ska se på ett klipp med lite mål från men världens bästa fotbollsspelare, Kylian Mbappé. Och jag kan tänka mig att han är född 98, uppvuxen med liksom i Henris guldår från 03 och framåt. Han har honom som förebild och de påminner mycket om varandra. Gillar att komma från vänster och vika in och otroligt bra avslut där. Men Henri gillade ju skottet bort till stolpen. Ja. Körva den högt, lågt. Men Mbappé har ju ett skott som jag tycker är lite unikt. Han kan ju göra det skottet också. Vi kan väl låta det rulla här. Men det piskande skottet i första stolpen är ju jag otroligt svag för. Kolla hur förvånad målvakten blir varje gång. Och det ska han ju bli, för att han kan ju inte ställa sig där direkt. Nej. Och det är ju... Nej, det är samma sak mot Real Sociedad här i Champions League. Det är sjukt att han hittar ju mellan benen på backen hela tiden. Och det där som är så fascinerande, för det är lite... Kommer du ihåg när man pratar om att Robben, att det är konstigt att ingen kan försvara mot Robben, för alla vet att han viker in något. Men Robben vet ju exakt när han skriver in något. Han tittar ju bara på motståndarens fötter och ser när motståndaren typ... gör en förflyttning med fötterna så flyttar Robben bollen. Det är lite samma sak här, att man tycker ju att försvararna borde fatta.
att alltså, stäng bara benen. Men det går ju så otroligt fort. Så men också stänger du benen mot MVP. Alltså, om du försvarar med stängda ben, det betyder att någonstans så tappar du balans och kraft och snabbhet. Ja. Och när du möter en spelare som är 10 gånger snabbare och mer explosiv än alla andra på planen, skulle du här jobba med stängda ben och en mot en mot MVP, då är det ju körd oavsett vad. Men, alltså, han har ju det bortre skottet också. Det jo, men du vet ju, måten stänger ju det. Ja. Det är det som försvaret brukar jobba med. Men precis, för backen ställer sig där. Ja, och då det är så Måter ofta vill att du ska göra. Du ska försvara för det förstår jag. Men han kan ju också skicka den bort. Om det skulle vara som så att målvakten mer tar höjd för att nu kommer det i första stolpen. Ja. Då kan ju Mbappé ha kylan när han kommer dit och drar den bort den. Men det här är ju otroligt. Henri sa ju det i den Champions League-studion där de är. Då tog han fram det målet han gjorde mot Real Sociedad. Och liksom... Alltså han stod upp och liksom beskrev det och han verkligen försökte förklara för folk svårigheten i vad Mbappé gör. Alltså hur han gör en liten touch och hur han öppnar upp för att han ska skjuta i bortre och skjuter i första. Alltså det, ja, man kan kolla det klippet finns ju liksom överallt. Men det också men... hur han jobbar med axlarna. Alltså att han, ja, alltså hela, visar att han visar hela kroppen och stödjer benet och, kraft då, och hans touch på bollen, att han vet exakt hur lite eller mycket han ska toucha den. Har du något patenterat move på fotbollsplanen? Alltså jag tänker kanske inte liksom i avslutslägen då, eftersom du ligger lite längre ner i banan, men något sånt där liksom så här. Dåligt för sånt, håller på att säga. Det finns ju vissa som har sina saker, men nej, jag har väl inte hittat min grej än. Det kanske kommer. Ja, kanske men alltså man behöver, långa crossbollar. Man behöver inte vara bäst i världen för att ha, alltså jag menar så här, Koffe Olsson, han har ju sin så här, det är kanske fler andra som gör det, men för mig blev det ju en Koffe liksom, det den här han. Ja. Det är ju verkligen som han. Du behöver inte vara en Mbappé för att du ska ha en movement. Nej. Liksom. Nej. Nej, men jag... Och du har din bissa och sådär. Spänsten. Lugn, det kommer klipp. Det kommer klipp. Okay. Men vi ska snart gå in på en rolig grej där alla fått ut varsin startelva. Men man har bara fått välja anfallsspelare. Så du måste ha en anfallare i mål, du måste ha en anfallare i backlinjen och på mittfältet och så vidare. Men innan det vill jag bara fråga dig ändå lite grann. Liksom, nu spelar du i Djurgården, du har varit där en tid. Trivs du bra? Är det kul? Ja, det är jättekul. Vi har börjat träna på Kaknäs nu. Bara skönt och kul att träna ute. Ja. Så att vi har kommit ut dit. Hur kommer det att ni inte har varit på Kaknäs tidigare? De har inte värme på konstgräset där. Ah, okay. Så att vi har varit på Bosön innan lägret, sen Tele2 efter lägret. Vi har haft jättebra förutsättningar. Men det är någonting annat att träna i hall. Alltså med luften och allt sånt där. Kontra när du kommer ut. Du känner ju själv att du får en bättre syreupptagning. Men även om det är en grad ute så är det skönt att vara utomhus. Ja, verkligen. Men speciellt som det har varit den här veckan också. Det har varit jättefint väder. Liksom, så att hålla på inomhushallar är ju... Sen som det sagt, som jag vill bara poängtera, det har varit fantastiskt att kunna träna på Tele2 och sådär. Liksom Bosön har varit minus 15, det har ju varit jättebra. Ja, ja, men nu när det är bra väder, det har varit super att träna där ute. Är det stor skillnad mot BP? Ja, i alla aspekter, absolut. Det är ju en större apparat till att börja med. Som ni märkte när jag ska hit så måste man gå via en person i Djurgården för att man det där frågar. Bara, kom. Ja, men exakt. Har du tid då? Jag sa, jag har match om 2 timmar, jag kan komma hem. Du bytte ju om här utanför. Jag hade på benskid direkt ut och möta Landskrona. Liksom. Nej, men så det är alltid en större apparat. Dels är det längre dagar. Du får frukost, lunch i toppklass. Vi har liksom många fler i ledarstaben och högre intensitet. Alltså allt är liksom, det är en mycket större maskin liksom, så. Och supportrar så kommer du kolla på träningen nu på Kaknäs och ja, men, mycket större engagemang på allt möjligt sätt. Är det mycket längre dagar? Ja, jättemycket. Okay. Alltså, jag åkte ju då med Oskar Pettersson till träningen i Brandpojkarna och då hämtade han mig 10 ungefär hemifrån. Vi kom till Grimsta 10.20, möte 10.30, sen var vi ute och träna och sen var vi hemma 12.45 kanske. Nu är jag på Kaknäs. Drömlivet då. nu är jag på Kaknäs. Det är därför Mellberg inte vill byta. Det var ju perfekt. Ja, men nu är jag på Kaknäs 8.30. Och kommer väl hem kanske 15. Ja. För det där är ju ändå märkligt. Det en kort arbetsdag. Ja, jo. Men det är stor skillnad såklart. Men för mig som har haft så här, jag och hund och haft mycket ansvar över hunden. Ja, så det blir lite annat råda. Men det är som sagt, det är för att allt är mycket... Ja. Dels får du frukost, du förbereder på ett annat sätt, du tränar på ett annat sätt, sen är det liksom in, du kör gymmet och sen är det liksom, du kanske hoppar in i ett isbad eller tar behandling och sen är det lunch och sen vill du inte liksom hoppa därifrån heller utan du kanske har något extra att göra eller sitta och snacka lite skit med dem i laget sådär, så att det blir längre dagar. Mm. Ja, vi ser fram emot att följa dig.
Men det ska ju bli kul. Ja, alltså, du har ju kommit en lång väg från de här YouTube-videorna du kastade ut själv. Fiskade för något intresse. Det är alla Lysias långskott. Alltså, det är ju ruggigt långskott, det ska ju gudarna veta. Men absolut. Det ska bli spännande. Så. Ja, kul. Gulliksen och Tarkelsen då, första intrycket bra, men för det första jättebra människor, men väldigt bra fotbollsspelare också. De är väldigt bollskickliga, båda två. Jag tror de kommer bidra mycket till Djurgården i år. Jag har aldrig hört om intervjuer, har de jobbig norska eller har de så? Nej, norska, alltså norska generellt tycker jag är ganska lätt. Danska är ju pissvårt, man får inte ett ord typ. Men han har han säger att han ska snacka svenska om ett halvår. Så han är ganska, han är ju från Köpenhamn då, så han pratar ganska enkel danska. Ah. Mm. Men jag är inte den som går över till engelska ganska snabbt för att jag är mindre begåvad på danska då. Cool. Men den är helt kul förstås. Men sen är det den här eviga diskussionen om så här, det är så mycket mittfältare i Djurgården. Det är Ekdal och Schiller och Bergvall och så är det Mange och så är det Sabovic. Men du känns ju mega gjuten. Du kommer att spela 90 minuter varje match. Men hur känner du när, liksom, vad tänker du kring, du behöver inte spekulera i så här, vilka du kommer spela med och så där, men vad känner du att du mår bra av att ha bredvid dig? Hur, liksom, hur får man ut det bästa av dig så att säga? Det är bra fråga. Nej, men först och främst handlar det om att vi spelar med tre på mitten. Att de tre som spelar på mitten ska hitta någonting som fungerar inte bara för de tre utan för övriga. Åtta blir det inklusive målvakt på planen. Mm. Och det tror jag att det är det viktigaste för Kim Tolle och Hugo. Att hitta tre spelare som kommer generera resultat för Djurgårdens IF, men även liksom hitta någon slags att det ser långlunda bra ut. Och för att jag vet inte, för att få mig att, jag tror att vi alla behöver sätta oss i positioner där vi trivs så ofta som möjligt. Vad är det Fabbe trivs med? Men Fabbe trivs med att han vill bara gå in och tacklas, men då ska Fabbe bara tacklas. Sabri vill bara ha boll på fötterna, men då ska han bara ha boll på fötterna. Hoffman gillar att dra djupt. Ja, men då ska vi försöka sätta honom så att han kan hitta en position där han kan gå bakom. Vilken jävla kemi vi tre hade haft. Men han beskrev oss också bra. Bollgeniet, löpan och grovjobban. Nej, men precis. Och då hittar du då, alltså, olika attributer som liksom passar i en mittfältstio. Och då spelar det ingen roll liksom, hur ni rullar runt. För att Hoffman kanske inte känt på boll på 2,5 minut. Kanske han bara väl ner och ha någon enkel pass och sådär. Så det handlar liksom om att sätta sig själv och andra i så bra positioner så ofta som möjligt. Och det gör ju med alla på plan. Det blir väldigt mycket snack om mittfältet, men det handlar om att sätta våra ytterbackar i de positionerna de vill ha också. Har vi en ytterback som bara gillar att trycka djupt, men då ska han göra det. Och har vi en ytterback som bara vill in och lira, men då ska han göra det. För vi vill ju få ut det max av alla liksom. Hur styrda blir ni av tränarparet där kontra hur mycket frihet har ni själva att bestämma hur ni ska göra? Jag tycker att det finns ganska mycket frihet. Jag tycker att vi har väldigt tydliga principer i hur vi vill liksom försvara och anfalla. Och saker som de trycker på liksom är: när vi ser bra ut i perioder, vad är det vi gör då? Och det är väl de att vi ska göra mer av då. Men sen så i liksom själva spelet så upplever jag inte att de säger men du ska stå där eller du ska stå där. Utan där är stor frihet, bara vi håller oss till principerna vi som lag har. Liksom. Och det kan vi inte tumma på. Men hur vi positionerar oss, vem som gör vad, det spelar inte så stor. Jag är intresserad att höra, för att förra året tycker jag själv att Djurgården tappade ganska mycket kontroll på mitten. Alltså man lyckades inte ockupera de centrala ytorna tillräckligt mycket. Framförallt på offensiv planhalva. Det var ganska tomrum där. Man hade inte tillräckligt mycket manskap på de positionerna. Är det någonting ni har pratat mycket om, att ha central kontroll och många spelare centralt? Först vill jag bara påpeka att jag vet inte hur... Nej, alltså, jag vet. Nej, men det här är min åsikt. Ja. Men det är klart att vi väldigt ofta pratat om att kontrollera centralen. Alltså att vi vill ju ha boll, vi vill vara bollförande, vi vill vara tunga att möta, och för det så måste vi, men dels vara spelare centralt, men också måste vi komma in i ytor som är jobbiga för motståndarna att försvara i. Och det är ju ofta centrala ytor. Ja, för jag tycker ändå, bara på de här matcherna, jag vet att Kim Bergson sa det också i startelvan som Discovery gör, att liksom, i dagens fotboll så behöver man ha bättre kontroll på centrala delen av planen. Jag tycker att man kan se under träningsmatcherna och cupmatcherna nu att ni försöker komma in med fler spel centralt. Vare sig det yttrar, ytterbackar, ni tior kliver in, att ni försöker ändå få in fler spel centralt i banan och även på offensiv planhalva mer. Ja, nej, men både Kim och Tolle har ju pratat om det, att sen när vi ser sämre ut i perioder då kanske vi blir lite för utformade, men vi måste in med spelare och in med bollen i mellan ytorna för att dra ihop laget, men även kan de vända upp där, det är ju fantastiskt. Så att det är klart att vi vill in där, men sen ska vi inte tvinga in bollen där om det inte går, men nej. Det är klart att vi har pratat om att vi måste kontrollera de delarna mer, absolut. Håller ni inte med om att han känns gjuten eller? Jo, jag tycker det.
Jag hade ju någon förhoppning om, alltså vi utifrån då som vill att det ska gå bra för Leeds men dåligt för Djurgården. Ja, det är problemet. Och att den där liksom konkurrenssituationen skulle skapa missnöje och osämja, men det känns som att Kim och Tolle har ganska bra kontroll på det där, tyvärr. Och har ju spelat de bästa hittills. Och sen tror jag att en sån som Albin Ekdal, alla vet hans höjd. Men jag tror att han kommer hem nu. Han bryr sig väldigt mycket om Djurgården. Och skulle det vara som så att han har lite skavanker och ser att det här mittfältet som just nu består av Bergvall, Schüller och Leach funkar väldigt bra, då tror inte jag att det gör ju inte Ekdal någon scen av. Och han vet ju att han kommer få sina minuter ändå. Och är han liksom frisk och kry och visar att han är bra även nu, då kommer han få spela. Så att jag tror... Och så försvinner Lukas i sommaren. Det där kommer nog lösa sig per automatik. Sen är ju en sån som Magnus Eriksson, han är ju rökt. Mm. Alltså, det behöver inte någon annan säga något. Det behöver inte Samuel gå in och säga någonting om. Men det vet ju jag, att han är ju rökt bland de där spelarna, för han är inte tillräckligt bra. Och det måste ju han jobba med sig själv, att han accepterar det. Men det tror jag att han kommer göra om Djurgården går bra. Ja. Vi släpper Djurgården där och så går vi in på de här anfallselvorna. Och vi börjar med din, Lidsen. Och som sagt, det är bara anfallare eller yttrar då. Inga offensiva mittfältare. KDB fick man inte välja. Musiala går inte bra. Däremot Sala, Saka går bra. Mm. Så yttrar... Alltså Foden försökte jag få in och han går ju inte då. Nej, han är lite... Ja, jag försökte med Bernardo Silva. Ja. Det var också... Nej. Och det kan jag köpa. Jag köper det. Men det hade ju varit några man hade velat ha på mittfältet. Vissa är ju liksom gränsfall. Ja. Men vi kollar på Samuels lag då. Då har vi Kane i kassen. Osman Dembélé på vänsterbacken. Ja, just det. Lukaku, Thuram, Rodrigo, Messi, Sané, Kulusevski. Och så har vi från vänster av Vinicius, Haaland. Det här är så bra. Men Messi kan ju inte försvara. Nej, men han ska inte Mbappé försvara. Mbappé spelar ju aldrig till höger. Försvara i det här laget. Höger. Rodrigo ska försvara på högerflanken. Rodrigo har en väldigt hög arbetsmoral. Dembélé, får du spela med en man mindre? Han är på sjukhuset. Tvåfotad. Det här är ett bra lag, Fabbe. Det vet du. Tre vänsterfotade mittfältare. Det är bra. Det sticker ut. Det är bra. Det sticker ut här. Här har vi lägger in den. Då tar vi först Kane. Hitta en annan vinkel här. Kane är ju bästa målvakten, alltså av liksom anfall och yttrar. Nej. Jo, nej. Vänta, men spelar med fötter. Vänta, han kommer kunna... Vänta får ni se mitt lag. Men det har vi alla kommer bra. Nej, Lukaku skulle inte säga som målvakt har. Men Kane har ju också erfarenheten. Ni får som har den erfarenheten Kane har i buren. Ja, det är vi jobbar ju, finns det en annan? Om ni ser det tydligt, så jobbar vi med atletism på nästan alla spelare utom Messi då. Han är någon som inte är atletisk i elvan, men han har ju andra kvaliteter, va? Och Thuram, Lukaku som är mittbackspar, en högerfotad, en vänsterfotad, alltså toppklass. Den blir tvåfotad. Tar ju sin kant. Alltså. Rodrigo har hög arbetsmoral. Det är viktigt här. Alltså, när man tänker på ytterbackarna. Hög arbetsmoral. Det enda minuset på Dembélé är att han blir totalt bortgjord mot Argentina. Och utbytt i 42 minuter i en final. Det är klart att det är synd. Jag hade attackerat den här högerkanten. Ja, det är klart att det är synd. Men Dejan även en lirig ytter, om man säger så. Spelskicklig, bra spelförståelse där. Messi, samma sak. Det kommer ju hålla sig boll på det där mittfältet. Och den vill jag ju in Foden, fick nej, och då tänkte jag, varför inte Sané? Sané är också superspelare. Men Mbappé har aldrig spelat ut... Ja, skitsamma. Jo, men Mbappé, det får du ju... Ja, man spelar ju aldrig ut till höger, det är lite fusk. Och, om du ska välja anfallstrio här, då får du faktiskt ta tre som spelar på sin position där. Så där tycker jag att du har missuppfattat faktiskt uppgiften lite. För att det är klart att man vill ha in Vinny och Mbappé, men du får ju välja en av dem, för båda trycker ut till vänster. Bara så här, jag är jättesvårt... Klart, han trycker in båda, men... Jag är jättesvårt att säga att något lag ska slå det här laget. Det här laget... Det här är otroligt. Du vet Ronaldo små skäl. Fråga Kalle. Kom på det här laget på. Nej, det är bra. Jag känner lite så här. Inte så avancerat att ta sig vidare mittbacksparet. Nej. Jo. Nej. Lukaku och Thuram, det är ju muren. Alltså. Så här. Jag kan avslöja en grej i min elva. Jag har också med Thuram. Men det är för att jag tänkte att några gener av farsan måste han ha fått. En av världens bästa mittbackar. Någon liten mittbacksgen måste han ha fått. Så har jag också tänkt, för han är med min elva också. Men jag har ju tänkt defensiva styrkor på alla anfallare. Nyckeln här när man möter andra lag, det är ju till exempel så här, Haaland, varför ska han vara med för? Vi har ju 11 avslutare på plan. Vi behöver inte ha Haaland. Han blir ju överflödig. Så att jag vill ha in 11 spelare som har styrkor. Har du valt någon annan nya än Haaland? Absolut. Han var inte ens nära. Han var inte ens nära. Men ni kommer ju bara ha bollen. Vad sa du?
Det kommer ju inte. Det andra laget är också anfallare. Vi ska ju möta varandra. Aha, okay. Ja, vi ska inte möta varandra. Jag har tyvärr fyra här som inte kommer jobba försvarsspel. Det är lite synd. Alltså, Mbappé, Vinny, Haaland, Messi. Ja. Det tar ju inte många meter där. Nej, de gör ju inte det. Men därför så Rodrigo, Dembele på ytterback. Nej, det är en svag backlinje. Centraltrén med Kane, Thuram, Lukaku. Det är inte en boll in på varken backen eller huvudet som går förbi de där tre. Nej, alltså Kane läser en mellan backlinje och sen är det Thuram och Lukaku som stångar bort. Men du får ju också tänka, hur hade din fronttrio trivts mot din backlinje? Jag kan säga Mbappé, Haaland och Vinny hade ju, jag ska inte ens gå in på vilken, alltså de hade ju fått låsa in dem i fängelse vad de hade gjort med den här backlinjen som du har radat upp här. Jag vill se Jespers elva nu. Och nu, gapa inte här nu för nu vill jag prata. Vi börjar i mål då. Och där har vi ju en spelare som Fab inte visste vem det var för några veckor sedan. Men det är alltså Leipzigs slovenska anfallare Sesko. Och han är, jag vet precis. Ja, han är 195 cm lång. Ja. Och i Slovenien har vi precis som i Finland en oerhört stark målvaktstradition. Du får ju ett par målvaktsvantar när du föds. Du har Oblak, du har Danovic. Det är klart att Sesko, där var ju förhoppningen om att han skulle bli målvakt. Men det så blev det inte. Han blev anfallare, men här blir det alldeles utmärkt att ha han i ett mål. Thuram högerback i faderns fotspår har Sabri redan varit inne på. Han klarar alldeles utmärkt det där. Ja. Isak, ni har väl alla hört storyn om när han gjorde sina första träningar i AIK som mittback. Henok Goitom var helt i chock. Han trodde att han var mittback, men det var han ju inte. Han var anfallare. Spelförståelse, fina fötter. Det är han som håller kraftpaketet Lukaku i handen. Det är ju lagets Harry Maguire. Men jag vill ha in fysiken, jag vill ha in vänsterfoten. Saka började sin Arsenal-karriär som ytterback när han klev upp i A-laget. Notera här att han är ju till höger i, när han är i offensiven, men här är han till vänster för han ska ju kunna komma runt. Så att hans vänsterfot ska användas. Satsa på inlägg mot Griezmann då, eller? Nej, det blir han inte. Herregud, han kan kliva in också. Nej, det blir lite problematiskt. Men Griezmann är ju för övrigt en droppande anfallare här. För det är ju med... Nej, men varför står Messi här? Jo, det har med mig. Du har med Messi tydligen. Ah. Vad löjligt. Vadå? Det har jag inte alls tagit. Jo. Vad irriterad jag blir. Det är Salah som ska vara där. Ja, Salah. Okay. Ja, men då är jag är väldigt... Kalle, för fan. Jag skrev ju så här, om Axel tar ut Messi, då kommer jag bära ut honom i rummet. Det är den sista jag tar ut, för han har ingen defensiv. Mittfältet, Jesus Alvarez Kane. Kane sexa, hårt arbetande mittfält. Det får vi väl alla vara överens om. Ja, men Jesus. Täcker ytor. Jesus, otroligt bra på att täcka ytor. Alltså, det är ju defensiva styrkorna jag är mest imponerad av honom. Jag känner att jag missförstår till det. Ja. Och så på topp då, Griezmann lite droppande, Mbappé, Salah sticker. Du har liksom fokuserat på en defensiv anfall. Jag skulle också vilja säga, jag fick inte uppgiften att vi skulle möta varandra. Okay. Det är ju viktigt här. Ja. Men en spelare är väldigt avundsjuk på att du är med som inte jag tänkte på, det är ju Griezmann. Mm. Ja. Jag har toppspelare i sån här elva. Ja, faktiskt. Och underkastar sig Mbappé också, för det är ju liksom, jag vill inte ha, nian ska inte göra mål här, utan det är Salah och Mbappé som ska ligga på rulle. Och när han möter era lag, det kommer ju vara högt stående backlinjer. Alltså, de kommer ju inte ens, de kommer ju glömma bort att de är backar. Och då måste man ha djupled i Salah och Mbappé. Alltså så här, ja, jo, jag hör vad du tänker, men man måste ju också få in hur spelarens, alltså, attribut är i defensiven nu som spelare. Alltså, du får ju ta striker, det finns ju strikers där ute som faktiskt är bra i försvarsspelet. Jag tycker Kane är faktiskt en sån som är väldigt bra i ett försvarsspel och ett linkspel. Så där har du gjort rätt. Isak är ju inte bra i Kane något. Jag tycker Kane är överskattad i försvarsspelet. Kane. Han gör ju ingenting i försvarsspelet. Men han är en bra passningsspelare. Positionssäker, bra fötter, absolut. Bra på huvudet. Absolut. Han har bra mittbacksattribut. Men Kane jobbar inte så hårt i försvarsspelet. Alltså, han lunkar ganska mycket runt. Ja, men han ska inte vara en Makelele-rollen här. Det är inte det jag tänker, utan han ska ju ha fötterna. Det är säkert att han gillar att underkasta sig laget. Men, Alexander Isak som mittback, jag vet inte fan om jag går igång på det. Men du, spelförståelsen. Men vem är en bra mittback då? Jo, men just det är ju inte lätt att hitta den rollen. Alltså, jag hade gillat mer om du flyttade ner Kane där som mittback. Positionssäker, en kapten där bak, bra med fötterna, bra på huvudet, bra spelförståelse, erfarenhet. Men jag har ju fått höra. Ja. Men det där blir jag nästan, ja, jag får ta Kalle i örat sen. Jag var väldigt tydlig med att Messi absolut inte ska hitta in i någon elva här. Så slänger han in honom. Det är ju Salah som ska in där såklart. Det är bra banter om han har gjort det. Ja, det är förmodligen han gjort det. Och då får vi honom. Men ja, ni förstår vad jag tänker. Defensiv attribut på anfallarna. Alltså, du ska ha det genomtänkt. Ja. Jag gillade väldigt, väldigt mycket målvaktspositionen. Ja. Just med det slovenska mål. Målvaktsundret här. 1,95 också. Cesko då ska kunna kliva in i kassen. Annars ganska svag elva måste jag säga. Nej. Sabri, ja, vi ska kolla på din.
Vi börjar med målvaktspositionen. Den enda faktiskt spårade som har spelat målvakt i år, Oliver Giroud. När Milan satt i kris och behövde kasta in en keeper, då var det alltså Oliver Giroud man slängde in. Så ja, den är ju tokgiven. Lyssna här. Nej, men vänta! Jag har också vi gapade ju inte när... Ja, Thuram har vi redan gått in på som mittback. Kane förklarade det lite här innan. Sen har vi vänsterback, högerback, Kulusevski, Thomas Müller. Man kan byta kant på dem också, absolut. Men här har vi två offensiva spelare som, om du kollar alla stats, jobbar absolut hårdast i försvaret. De är riktigt, riktigt bra i de defensiva attributen. Så backlinjen, målakt har vi liksom, wow. Där är vi liksom. Jag hade bytt plats på dem, jag gillar att tänka. Ja, där, men där är vi lite Clarence. Salah, Haaland, Mbappé där uppe, där har jag ju inte ett fel. Det kan ju, alltså, det är helt omöjligt. Sen har vi Julian Alvarez och Griezmann. Varför jag valde Griezmann här framför Kane? Men det är för att Kane och Griezmann båda är bra linkspelare på mittfältet. Och det är ju också Alvarez. Du får ju, i både Alvarez och Griezmann får du olika typer. Alltså de kan göra mycket olika saker. Det är 3-4 spelare i ett. Så det mittfältet är skitbra. Men jag kände så här, vem fan ska vara defensivt ankar här? För jag kände så här, det är inte många som vågar gå in i en duell, tänker jag lite så här. Alvarez gör ju inte det. Griezmann, ja. Mbappé, Salah, rädd om fötterna. Haaland kommer aldrig vara så där djup. Jag behöver riktigt psykfall som defensiv mittfältare. Som verkligen går i varenda duell. Och då tar vi in psykfallet, psykfall. Darwin Núñez på defensiv. För inte bara att han är ett psykfall och går i närkampen. Han jobbar extremt hårt. Och kan också underskatta sig i rollen till att... Du vet, man bara, Núñez, nu ska du vara en defensiv mittfältare. Okej, okay, I do it. Alltså, vilket jävla lag! Du har glömt en viktig detalj med Darwin Núñez. Du måste ju också ha... Ja, han får rött kort efter 5, men det får vi köpa! Du måste ju ha en spelare. Det räcker inte att gå in i närkampen. Du måste också kunna gå in i närkampen. Han vet ju inte hur man går in i närkampen. Han gör det, men han drar alltid på sig frispark. Darwin skulle ju också kunna positionera sig som forward det här och missförstått att vi har det. Uruguaysk städare! Alltså, förstår du vad jag menar? Det är klart att han kommer vinna dueller där bak. Det är ju fel. Va? Jag hade Núñez som målvakt i början. För att han är knäpp. Och målvakt är ju knäppa. Men sen kom jag ändå på det slovenska målet. Men att ingen har med Thomas Müller är jätteförvånande. Ja, den är bra. Vilken försvarsspelare på fel. Vänta bara. Ja, men man kan byta på dem också. Jag har haft med för 10 år sedan. Jättebra försvarsspelare. Erfarenheten. Nej, inte längre. För 10 år. Kompis, då har Rodrigo högerback. Ja, jag dribblar av honom. Alltså. Det vill vi se på Östmans IP. Nu får vi se fan bäst. Sabri mot Rodrigo på Östmans IP. Det är nästa vecka. Vi ringer hit av dem. Jag stoppar ju vem som helst. Ja, okej. Okay. Fabian Ahlström. Ja, den enda utespelaren som har ett målvakt på sistone. Given i den här elvan. Självklart. Han höll i nollan. Ja, det gjorde han. Han höll i nollan. Nej, fint. Ja, här har vi apropå galet mittbackspar. Här smäller det. Med Arnautovic och Núñez. Saka, ytterback, som han tidigare har varit, men på en annan kant, för jag vill ha in Müller här. Jag vill ha in Müllers ledaregenskaper. Och det känns som att man kan hålla ihop det här laget bra. Ni båda vill ha alltså vänsterfotad till höger och högerfotad till vänster? Vi spelar inte mycket kanalen, vi spelar liksom inåt. Vi hittar bollar på Núñez, tänker jag, så här som vänder. Jag vill att Saka driver in och så har man Vini bredare. Okay. Och så... Men det är lite fusk dock att du har Vini ute till höger, tycker jag. Ja, okej. Okay. På mittfältet så har vi... Det är kul att det är fusk att ha Vini till höger, men att ha liksom Núñez som mittback, det är liksom... Jo, men fråntrean spelar ju ändå på sina positioner, Samuel Holm. Jag vet inte om Mbappé ligger så mycket ute till vänster längre. Han är aldrig uppställd ute till höger, det är ju inte Vini heller. Nej. Men det här laget hade... Men vad tänker du med Arnautovic? Alltså det här mittbackparet släpper in 100 mål. Ja. Varför tar du just honom? Jag vill ha två du, galningar. Tänker du för din Vidic lite så här galningar? Ja. Eller Vidic, två Vidic kanske du har där. Men Arnautovic tror jag, han skulle axla den rollen. Och sen Sané har jag precis som dig där. Det är jättebra. Och Erzabal tycker jag är ju... Han spelar neråt. Vad är han? Vad är han? 27 typ. Och tycker jag är anfallare, men jag tycker han mer är typ en... Men du har hyllat Griezmann. Ja, jag vet. Griezmann är... Det är, lite... Jag tycker faktiskt att Thuram måste vara med i en backlinje. Alltså, han är ju en... Alltså, han är ju riktigt bra defensivt. Hur nära var Takefusa Kubo?
Vart är Immobile? Det behöver väl också lite för mycket mittfältare för att komma in sån här. Exakt. Och Ersevall spelar ju typ oftast nia i Sociedad. Men ja, faktiskt. Thuram är ju en bra... Han ska faktiskt in. Ja. Jag leder alltså, jag gillar att du gick på lite så här hipsterval, men Arnautovic, Nunez och mittbackspar alltså. Men plus för målvakten. Om du får Nunez och Arnautovic till liksom valfritt lag i Allsvenskan som mittbackar då du får bara, hade du tagit dem då? Bra fråga. Men hade man tagit någon av de andra? Jag hade nog tagit Thuram som mittback tror jag initialt. Ja, det hade absolut. Ja, nej. Jag trodde du skulle ha med Jared Bowen faktiskt. Jag hade honom. Jag hade honom som högerback. Han kom med Jesper kom med Jared Bowen. Nej, men han var med. Jag hade Kulusevski med länge också. Löper ju mest och skulle vara otroligt bra defensivt. Men jag kände att då skulle folk bli arga för att två mycket svenskar. Dels Premier League och svenskar. Ja, min är ju väldigt, väldigt offensiv. Den är lite som din, att det är så här, jag har plockat ut anfallsspelare. Men ändå några som inte har vi sett så mycket av. Vi har Giroud i kassa hittills. Sen har vi ju... Nej, det här är nu. Sen har vi ju Mohamed Salah, vänsterback. Satan vad fort det går. Vinny junior till höger. Satan vad fort det går. Sen har vi två ruskigt fina... Ingen gapande. Jag håller ju tillbaka de här. Ja, jag trodde du skulle säga något. Två jättefina huvudspelare på mittbacken, men Lewandowskis fötter är ju också väldigt underskattade. Jag tänker mig att han kan stå där nere och slicea ut dem. Son jobbar stenhårt. Han är en tvåvägsmittfältare. Vi har honom på defensivt mittfält tillsammans med Griezmann som hittar ut och lirkar lite. Harry Kane, han är ju nästan en tia i, liksom, det är där han är som bäst när han också får droppa lite. Så har vi givetvis Messi som är världens bästa fotbollsspelare till vänster. Världens näst bästa fotbollsspelare till, ja, Messi till höger, Memo till vänster och så har vi Haaland där uppe. Mm. Jag gillar din elva. Jag gillar att du gick för det. Men det här är ju bara tagit en lista på 11 bästa anfallarna. Absolut inte. Det finns, du hör ju precis hur jag tänker. Det finns jättemycket tankeverksamhet. Varför han där? För att han jobbar hårt. Han springer mycket. Men, han vinner mycket golv. För tittarnas och lyssnarnas skull så måste vi säga, för folk, vi var alla var tvungna att välja 4-3-3, så att vi bara, så folk bara, varför spelar ni inte fembackslinje med wingbacks? Vi alla var tvungna att välja 4-3-3, så att vi har på det sagt. Vinicius där, hyfsad krock med han och Messi där. Nej, skönt ändå. Messi, du vet ju, Messi smyger ju in något. Ja, fint det hade varit. Man hade velat se Vinicius att ta fart liksom i början. Ja, Messi står kommer Vini på överlappen. Ja, nej, klart kan vi snabbt. Ja, men någon måste sämst också. Jag tycker att det finns, jag skulle säga att min är alltså det är det bästa laget. Sen är det mest obalanserade laget, det kan jag hålla med om. Mm. Men det är det absolut bästa laget. Du gick bort lite på mittbacken, annars gillar jag ditt lag mest. Ja. Nej, du måste gilla mitt mest. Jag hade gärna haft Thuram. Jag kommer inte ihåg. Jag funderade på Thuram, men jag plockade bort honom. Sen hade jag gärna haft Thomas Müller faktiskt på en ytterback också. Det känns väldigt genomtänkt hade jag. Ja, folk får väl gå in och kommentera och skriva vilken... Det var kul att se om de här hade lirat, om den här startelvan hade representerat och spelat någon liga. Vilken liga hade de vunnit? Mm. Alltså hur högt... Vinner ju allsvenskan. Jo, det är klart. De vinner ju holländska ligan också såklart. Ja, men vinner de... Fan, de vinner alla ligor, ärligt. Ja. Vet du, någon Lewandowski, Vlahovic? Vinner de portugisiska ligan? Ja, men det gör de nog. Men det intressanta är om du spelar försvarare mot anfallare på träning, så vinner alltid försvararna. Så om ni nästa vecka ska ut ett försvararlag så kommer det säkert slå det här laget. Men, även om det är liksom mindre glamorösa spelare. Jag tyckte att det var en väldigt rolig uppgift. Mm. För att man satt och började pilla. Först tänkte man att det kommer bli skitlätt. Och sen började man tänka, så kan han spela höger? Alltså, men nästa vecka så kommer vi rida på det. Då ska det vara en elva med bara försvarare. Ja, det, det tror jag nästan blir lättare. Nej, kanske inte. Det. Men där finns det lite... Ja, exakt. Där finns det lite... För när man kikade på det här, det finns lite mer... Alltså anfallare som har blivit försvarare, om du förstår vad jag menar. Liksom, som har gått den vägen. Sen vill jag ju Vlahovic och Lewandowski ska byta plats där. Vlahovic till vänster. Ja, men det är ett svagt mittbackspar. Har de tagit en Champions League-plats i Premier League? Nej.
Jo, det räcker ju med den där fronttrio. Alltså, det har vi ju sett, den fronttrion i PSG. Jo, men alltså, du sa han tar ju en Champions League-plats i Premier League. De här slutar ju förföra Aston Villa, liksom. Nej, det men alltså, gör de det? Vem är coach? Jag bollar upp det. Jag tror det i alla fall. Vem coachar? Är det ditt lag? Nej, det är jag. Nej, men alltså, du måste ju ta mjuka vänster. Ska Sala ligga och pumpa 38 omgångar som vänsterback? Han kommer helt urusel. Alltså, kommer så som Bale. Han kommer inte orka till slut. Vad är det här? Är man på den här nivån, Jesper, så man är så här bra, då är det klart att du kan hantera en vänsterbacksplats. Alltså, Sala kan spela överallt. Han är ju van vid att spela på kanten. Han kliver bara ner lite mer. Ja, men Jesper, faktiskt, alltså, poängen här, efter 7 minuter så är både Sala och Vinny har ju hittat en annan position. Bredvid, och så håller han. Men sanningen, alltså... De är disciplinerade. De är inte helt dumma i huvudet. Då får du vinka dem alla. Det är ju backlinjen som får problem. Alltså, de tre du har på mitten och anfallen, de kommer ju kunna hålla sina positioner. Jag tror säkert att Vlahovic... Det är det jag menar med Müller och Kulusevski. De hade ju verkligen accepterat att få vara Nej, men jag gillar de valen, absolut. Ja, kanske lite mer ödmjuka spelare på ytterbacksplatserna, så kanske du har något där. Ja. Mm. Okej, men ponera då att vi skickar in de mest ödmjuka i backlinjen och sen så skickar man in såna här typer av spelare. Ja, då kan man gå långt. Då kan man gå långt, tror jag. Då är det ju en drömmelva. Ja. Eller? Ja. Men tar du bort Vinny och Sala och Gimmi, Saka och Kullu? Då har liksom... Fick Giro göra någon räddning? Det är det vi inte... Vi vet att han fick handskarna. Det är sant, det ska vi lägga till. Ja, men ingen målvakt. Frispark eller vad? Ja, jo. Han gjorde någon räddning, Girova. Han gjorde någon räddning. Nej, precis, du har en målvakt som inte är en målvakt. Ja. Samtidigt så har du ju Kane, Mbappé, Haaland och Messi mot... liksom, ja, fast det där har man ju sett. Det går i troll när de inte funkar ihop och egon och så vidare. Så att, ärligt talat, det är ingen garanti för att du har dem där uppe. Det är faktiskt inte det. Vet vad, jag reviderar. Jag tror inte de här kommer sökt upp. Nej. Men de vinner holländska ligan. Ja, holländska ligan vinner de. Fan. Allsvenskan tar de ju 30. 30-0-0. Ja. Målskillnad. Ja. Det men hade de in 100? 100. Jag är 500. Hade de kunnat 10-46? Ja. Där har du målskillnad. Hade de kunnat tagga till på Strandvallen då, eller hade du? Ja. Defensiva Mjällby. Vad du sa att du visste på din tidiga inlägg. Ja. Ja, det är sant. Nej, det är ju väldigt intressant diskussion. Det är trist att man aldrig kommer få reda på. Det är roligt, det är roligt. Ja. Ja, vi ska snart gå vidare på programmet, men vi kan väl, innan vi gör det, innan vi tar en paus, så tar vi titta på helgens höjdare. Det är ju Svenska Cupen kvartsfinaler där Leeds ska spela en av dem. Det har Djurgården, Degerfors då, och så har vi även BP Halmstad, Mjällby AIK, Malmö, Norrköping. Mm. Utöver Djurgården då, Fabio, vilken match är du mest taggad på? Nej, Malmö, Norrköping. Blir spännande. Faktiskt. Även fast jag tror att Malmö tar sig vidare där. Nej, men jag tycker alla är spännande. Det är fyra roliga matcher. Det är nu du börjar på riktigt på något sätt. Mm. Visst, det blir ju, för BP hamnar ju på andra halvan då. Ja, det hade ju varit kul. Djurgården BP i final för Lidköns. Ser man BP, när jag spelade BP hade det väldigt lätt för Halmstad generellt. Men även på Grimstad var det ju alltid utskåpning. Så att... BP tror jag känner mentalt att man har någon slags övertag här i alla fall. Sen får vi se, jag har inte sett Halmstad någonting från i år. Men vet också, jag pratade lite med Malcolm om det. Han sa att Halmstad hatade Grimstad liksom. Så att det kan finnas någonting där. Vinner ni och vinner AIK, då blir det derby i semifinalen på Friends. Mycket längtar du efter att få spela ett Stockholms derby? Det har du gjort tidigare visserligen, men AIK BP är inte riktigt samma grej kanske som AIK Djurgården. Nej, det vore ju jäkligt kul. Ja, vore det ju. Mm. Där, du kommer se mig och Hoffman där. Skrika. Va? Då är vi inte polare. Elsa blir tjej i Luva, men det kommer jag se. Det kommer jag se. Men du nämnde Norrköping där, Fabio. Det tycker jag ändå är lite så spännande lag just nu. Ja. Vad, av det du har sett om Norrköping än så länge, vad säger du om det? Ja, men svårbedömda tycker jag. Tittade på matchen mot Sirius i måndag, så det blir ju kryss. Tycker vi Sirius är lite bättre än Norrköping. Ja. Men det är ju så här, det kommer hänga mycket på Nyman, såklart. Ja. Det kommer hänga mycket på Hammershöj, Misrati, till exempel. Mm. Och de där spelarna som ska ha mycket spets. Sen får vi se om de får upp backlinjen i år. De har ju värvat Watson där, till exempel. Får se om han kan styra upp det. Mm. Han och Anton Eriksson. Så jag tycker fortfarande att det finns... Det är inget lag för toppen. Nej. Men jag tror absolut inte att de kommer sluta så mycket sämre än i fjol. Det tror jag inte.
Sen har några intressanta spelare på gång. Hans Sandberg är ju spännande. Ung mittfältare, löpstark. Får se om han kan få ett genombrott i år. Så det finns ju några där som kommer underifrån. Mm. Så får se om de kan blomma ut. Mm. Jag tycker att han gjorde en väldigt bra match mot Sirius i måndags. Vad tyckte du om att möta Norrköping? Ja. Hur ärlig ska man vara? Jag tyckte Norrköping var, jag tyckte Norrköping hade vissa spelare som var väldigt, väldigt, väldigt bra. Men jag tyckte de var ganska enkla att möta. Mm. Tyckte jag. Mm. Tyckte att de... jag tyckte att det fanns ytor både mellan dem, bakom dem, ja, och utanför och sådär. Medan så har de ju, som Fabian inne på, en väldigt spets. Alltså Nyman tycker jag är en av svenska bästa fotbollsspelare. Jag tycker han var grym. Både, där snackar vi en anfallare som jobbar hårt försvarsspel. Mm. Och är otroligt bra i boxen. Så att de har ju en väldigt spets där. Mm. Men jag tycker att, nu är ju inte jag med att de är deras nya... Under Almia. Men förra året så tyckte jag att det fanns väldiga ytor när man mötte Norrköping. Mm. Det känns som att Norrköping har ju alltid haft spets, men för varje säsong så tas typ en bort. Mm. Men det, nu är det nästan, nu känns det som att det bara är Nyman kvar. Ja. Nu nämnde jag Hammarström i Stratis. Jag tycker kanske inte att det är en jättespetsspelare, men han kommer göra sina poäng. Traustason hade ju en jäkla formtopp förra säsongen när han gjorde mål på allt han sköt på, i princip. Där under sensommaren. Är han tillbaks här, eller? Hur många matcher? Han fick rött kort. Jag vet inte hur många. Han fick två, va? Jag tror han missade mig. Så det känns som att det kanske saknas lite spets ändå, ja, överlag. Även fast Nyman kanske är bäst på sin position. Mm. Nej, han fick rött i första, va? Tror jag, så. Ja, första. Ja, nej, men då bara vara tillbaka. Alltså problemet med Nyman är att man vet att han gör ju inte 30 matcher. Nej, sorry. Och utan honom blir ju... Så, ja. Men Sabri, BP Halmstad, vilka går vidare? BP. Mjällby AIK? AIK. Djurgården Degerfors? Något lag på det. Dave. Malmö Norrköping. Jag tror Malmö. Ja. Det är också spännande att se Malmö nu. Nu får de ju, de hamnade väl kanske i den lättaste gruppen. Och har väl inte prövat på riktigt. Nej. Och se vilket startelva han satsar på. Kommer Botheim få starta? Just det. Tycker inte han har sett så här superbra ut. Nej. Så, klart. Stryger Larsen. Mm. Och nu mot lite tuffare motstånd. Sådär. Mm. Det blir kul. Men vi går över till de internationella matcherna också då, där vi har till exempel Aston Villa Tottenham, vi har Bologna Inter, Juve Atalanta Fiorentina Roma och såklart Liverpool mot Manchester City söndag 16:45, lite ovanlig tid. Men vilken match det är, med tanke på var de ligger i tabellen också. Bologna Inter. Mm. Precis, det var den jag syftade på. Om man sitter här på bästa sändningstid och frågar Oraklet, som gjort en jävla resa i fantasy, om man ska starta Salah här mot City eller inte. Men jag har honom i bygget, så att säga. Har honom i bygget? Ja, då är det klart att du ska göra det. Han kommer starta. Ja. Kom in sista 20 mot Prag där. Så att, han kommer starta och Liverpool... ja, jag tror de blir farliga här faktiskt. Tror du det? Ja, det är klart. Skulle jag ha en pistol mot tidningen skulle jag säga kryss i den här matchen. Det är nog ett resultat båda är ganska nöjda med ändå. Men går Liverpool... Går men han måste in. Liverpool på Anfield mot City har ganska lätt för det där. Och jag är imponerad över vilken energi de har i det här laget. Sen är ju City i bra slag. Ja. Men jag... väldigt ovisst, men knappt för det Liverpool, säger jag. Fan, vilken avstädning det var av Köpenhamn för City. Ja. Alltså, de gjorde inte mycket. Nej. För att bara... Så, alltså, de löste ju allting i första mötet och sen så startade de reservgänget i andra mötet och vann. Så. Håland gör ju också ett sånt där, alltså, lite Mbappé-lik mål i matchen. Ja. Det kändes som att han var så här liten axelryckning när han väl gjorde det. Bara. Precis. Ja. Lite så här försäsongen. Det var verkligen så att det var en USA-försäsongsturné. Ja. Men nu är det när han, alltså, på Etihad nu, det målet. Ja. Såg ni hur Vavro, tror jag var i Köpenhamn, hur han alltså dunkar handen i backen efter Håland gör det målet. Alltså, Håland gör ju det väldigt enkelt, ser ut för honom ju. Då ser man Köpenhamnsspelare liksom så, då dunkar näven i backen och liksom så här, hur fan kan det vara så här? Alltså, hur kan det gå så lätt till? Där han bara vänder sig och ler liksom. Alltså, det är... han är lite... Ja, men det är ju en vecka här för City där de, ja, men har egna händer då. Som de möter Liverpool och nästa match mot Arsenal, så tar de båda dem, alltså då sitter de ju, alltså då kan man ju, ja, men då är de ju stor favoriter till att ta hem titeln. Skulle Liverpool dock vinna den här matchen, så tror jag att det är stor fördel Liverpool. Mm. Men, ja, men det är som Jesper var inne på. Rent historiskt sett, Klopp vs Pep på Anfield, det är ju Kloppas stor fördel.
Peppa har vunnit en gång, då är det ingen publik. Mm. Lite oroväckande med Konaté där. Jag får se om han är redo och kläver av där. Jag tror att han är, att de behöver honom, hur de sköter vänsterbacken också, om det blir Gomes lite mer alltså, defensivt alternativ eller om Robertson blåser på. Ja, men exakt, det är ju det som är frågan om Konaté är borta, om man ska stå och spela med Kwanza eller om man ska till Gomes har varit riktigt riktigt bra. Starta Bradley. Bradley kommer starta ute till höger. Sen är det frågan då på den där vänsterbacksplatsen, för att Robertson är en sån som blåser fram, gärna pressar lite högt, och du vet, kommer den där lilla ytan då för Foden där ute eller Bernardo Silva, alltså det kan ju bli jobbigt. Gomes ju, har ju faktiskt visat sig vara ruggigt bra försvarsspelare ute till vänster, så det ja, vi får se Konatés status med vad Klopp då väljer, en offensiv vänsterback eller en mer defensiv stark vänsterback. Sen är jag väldigt glad över att Hultin tar med Bologna Inter här. Mm. För det är ju en jäkla match också. Med tanke på Bolognas form. Ja. Hur de har lyft i tabellen. Jagar Champions League-plats. Och möter det bästa laget nu i ligan. Ja. I helt rätt tillfälle. Så det blir så spännande att se hur Bologna kan stå upp i sån här match. Mm. Och Thiago Motta mot Inzaghi. Var ligger de i tabellen nu? Fyra. Och de har väl nog fem... Roma är bakom på, jag tror det skiljer fyra. Det är fem raka seger de har, Bologna, och spelar ju en jättebra fotboll. Mm. Men jag såg, igår, eller i förrgår såg jag Fiorentina mot Maccabi Haifa. Mm. Och de vann med 4-3 i 92 minuten, Fiorentina och sådär. Alltså, de har, försvarsspelet Fiorentina besitter, det är ju inte vast. Och De Rossis, Roma... har alltså gjort, de har gjort 30 mål på 10 matcher. På 20 matcher så gjorde Mourinhos Roma 32 mål. Så det säger en hel del om hur De Rossi har ändrat formationen i Roma. Att de spelar en mycket mer offensiv fotboll. På 10 matcher har de också bara förlorat en match. Då blev de hyfsat avstädade då av Inter. Även om de, tror det stod 2-2 i matchen där ett tag. Men Inter är ju överlägset det bästa laget. Så jäkligt kul här att se... Alltså vad De Rossi gör med exakt samma trupp som Mourinho hade. För att han har ju ändrat formation och de spelar ju mycket mer offensiv och roligare fotboll. Mm. Men när man pratar med många du vet, som, ja, men som ser Roma oftare och som håller kanske Mourinho högt. Ja, då krävs det ju att De Rossi då ska gå långt i Europa-turneringarna. För där tog ju Mourinho dem till 2 finaler. Men jag säger så här, några tar han en fjärde plats med Roma. Då kan man ju kasta Mourinho under backen här. För att det är starkt jobbat. Och de är inte många poäng bakom Bologna. Så chansen finns. 6 raka Bologna. Sex raka i ligan. Det var mot Atalanta senast också. Ja, starkt. Exakt. Ja. Men innan vi går vidare från helgens höjdare. Bara, vad tänker du lite om? Liverpool City tänker jag framförallt. Jäkligt rolig match. Alltså, vi snackade förut om MP som världens bästa fotbollsspelare. Foden är kanske världens mest formstarka spelare. Ja. Efter det, han ser helt brutal ut. Så att... Liverpool som får tillbaka spelare från skador och sådär. Jag tror det blir en otroligt underhållande match. Så brukar ju bli det när de här lagen spelar. Det som är roligt med det här är att Liverpool och City var tidigare i alla fall antiteser till varandra. Att City skulle vara kontrollerande lag. Liverpool liksom, de bara spelar på skarv och det är intensitet. Och det blir som det blir lite, men de har alltid spelare nära boll och liksom löper och sådär. Så att det har varit väldigt underhållande match att se två liksom olika filosofier mötas. Och jag hoppas det blir så här också. Ja, det är ett bra skede på säsongen också. Det är inte, så här, det är inte helt avgörande, det är inte 3 omgångar kvar. Då skulle det kunna bli så mycket nerv att det blir tillknäppt. Men jag tror att de kommer blåsa på här. Och ja, Liverpool känner att tar vi en 3 här, superläge på att gå hela vägen. Medan City nog vill känna att nu måste vi sätta en kniv i Liverpool här. Att få liksom det här maskineriet att börja hacka lite grann. Då är det bra att åka till Anfield och ta. Då börjar de fundera lite. Vi har våra skador och nu förlorar vi till och med. Och då kanske man får Liverpool. Och kryss... är kanske okej, men framförallt bäst för Arsenal. Absolut. De tar ju en 3 mot Brentford. Det gör såklart. Och så nästa vecka då, så är det Arsenal, eller City Arsenal. Och vi vill ju inte att Arsenal vinner Premier League. Nej. Det vore ju hemskt för hela sociala medievärlden. Det vore hemskt alltså. Nej. Det är ju lättast om City bara vinner eftersom ingen... Ja, det är lite som Malmö. Ja, exakt. Det är, låt dem vinna bara. För ens egna sinnesro är det som City vinner. 100%. Men Aston Villa Tottenham också. Det är ju bra. Kampen om fjärdeplatsen. Mm. Men då hoppas jag att du kollar på en annan match. Ja, det gör jag ju. Men man kan ju... Han menar att ni ska ju städa av Degerfors efter en halvlek. Ja, exakt. Då är jag redan gott. Vad menar du? Jag ska göra. Men då är det... Man kan ju se match efterhand också. Men Lidtjön, alltid kul att ha det här. Verkligen. Tack snälla. Jag önskar dig stort lycka till. Jag önskar att du gör en väldigt bra match. Ja. Sen säger jag inte så mycket mer så. Men ja, du vet att du är välkommen tillbaka när du vill. Tack snälla. Vi tack för att komma. Ska
ska ta en paus och så ska vi prata stryktips och tillbaka. Och sen så har vi också Karin Frick som gästar oss. Halvgardering. Ja, men det var en bra trailerröst. Stryktipset lördagar 16.00. Ja, vi börjar med att titta till förra veckans kupong. Såklart, den dyker upp här bakom. 3301 stycken som fick 13 rätt. Utdelning på 3938 kronor. Och ja, det var väl för att det inte var de där, den där stora mängden skrällar. När Liverpool gick och vann och Tottenham gick och vann. Och Villa gick och vann och Newcastle vann på hemmaplan och så vidare. Men ja, vad säger du Jesper om förra veckan? Ja, men vad är surt? Jag hade krysstvåan där i Liverpool. Men sent mål där från Nunez, så då följde utdelningen kraftigt. Mm. Sen ja, jag hade väl 10 rätt på mitt tips. Men jag vet inte vad jag hade. Det kommer väl snart utmaningen, men det var väl något liknande där. Och ja, det var ju såklart 0 kronor på det. Man ska ju skämmas här om man har fått, om man har fått många rätt, ska man egentligen skämmas. För då har man ju inte haft en aggressiv rad. Nej, jag hade 12 typ SM och blev 11 på den här. Ja, precis. Om vi kollar till utmaningen då. Jag och Fabbe har ändå vaknat till liv lite grann. Förra veckan var det ju starkare såklart eftersom Fabbe drog in 5000 spänn till oss. Men jag lyckades lösa 11 rätt igen. Jesper med 10 och Sabri med 12 rätt. Pengar igen. Mm. Ja. Nej, men jag bara... Igen? Ja, för gänget. Nej, alltså, jag fick på 10 rätt. Fick förra veckan också. Ja, okej. Okay. Ja. Nej, men alltså det som är surt med det här, jag hade ju också med... Alltså, nu är jag Liverpool supporter, men skulle vi prata pengar hade väl 12 rätt. Jag hade också med krysset på Nottingham till exempel. Ja. Men vi, alltså, jag måste nu, för att jag vet att jag har chansen, måste kasta en liten känga till vår chef Anders, som är med i våran stryktips-tråd. För att han drar ju den här i 90:e minuten. Sabri, jag har ju spiken i Aston Villa. Han bara, du sitter på 12 rätt. Du har bara Aston Villa kvar. Oj, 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 vad vi ska jobba. Pling, plong, Zuzek. 2-1 West Ham. Han lär sig fan aldrig, Anders. Va? Han ska vara äldst och visast och erfarnast. Han kan ju bara inte vara tyst. Va? Du hör ju, ni förstår vad jag menar, va? Pling, plong, Zuzek. Men det var ju Pling, plong, Zuzek. Årets balja också. Så fick jag aldrig om det där. Det är på bröstet och någon jävla volley bort i krysset. Ja, det var 12 rätt är kul, men det hade ju varit 13 om faktiskt Anders hade varit tyst. Ja, just. Ja. Nej, men det är bra om ni fortsätter, om ni har bytt spår från 7 till 11. Upp det, då blir ni farliga. Ja, vi jobbar mycket. Nej, men Sabri och Jespers jakt på mig och Fabbe fortsätter då. Mm. Får fortsätta försöka komma ikapp oss. Förstår att det är svårt när vi har lagt i en tillväxel här. Vi gav dem ändå ganska många veckor där de fick en liten buffert. Nej, det var väl snart att vi förstod vad vi ska satsa på att gå för... skrällarna, och då blir det ju lite... Ja. Jo, men vi vet exakt, vi ser ju vad ni är. Ni är som en jävla kryptovaluta, den går så här smack upp, och sen så vet vi liksom att de som har satsat på den här hästen, de har inga pengar kvar sen. Vi ser ju vilken som är en stabil aktie här, var 8, 9, 9, 10, 12, så vi vet ju vad som händer i helgen. Ja, nej, men jag skulle ändå påstå att vi som har förstått vad vi ska tävla om. Det är ju jag i de stora summorna. Ja, där är vi starka. Nu ska vi få lite expertis här igen i programmet, för att vi är ju tacksamma för den undervisning som vi fick från Daniel Domeij från reducering.se senaste helgerna. Är han petad? Daniel är petad. Björklöven torska i helgen, så vi vill inte ha med. Precis. Och då har vi istället plockat in Oskar Block från reducering.se. Välkommen till Fotbollsmorgon. Stort tack. Det är supersub här. Byter ut Daniel så kommer in med sista 10. Ja. Snyggt. Ja, men exakt. Nej, men någonting behövde göras. Det var ju några tips där det var så här, det här är det säkraste, och det var ju precis tvärtom. Så att jag tänker att det här kommer bli ännu bättre. Vad känner du om att vara med och hjälpa oss lite, Oskar, här? Nej, men det känns väldigt kul. Det behövs ju någon vinst här för Hoffman. Jag tror att vi kan... nu ska jag ju inte hjälpa honom, men jag tror att han kan nog inspireras lite kanske till att lösa det nu på slutet. Det är öppet, ska ju sägas. Det är ju vem som helst kan ju ta hem det fortfarande.
Precis. Yeah. Absolut. Ja. Jag behöver pengar. Ja. Ja, men ska vi ta och titta på Jespers rad här? Och här har vi ju alla våra rader. Men vi kan börja med Jespers i alla fall. Berätta, du kan väl börja med att berätta lite hur du har tänkt, Jesper. Ja, hur jag tänkt. Nej, men jag känner mig alltid kaxigt sådär. Att, det känns lätt i Premier League den här helgen. Men jag kan liksom inte se Bompan, Bournemouth alltså, och Arsenal inte vinna de här matcherna. Luton, eller Sheffield United har ju faktiskt checkat ut. De spelar ju inte fotboll längre. Så att den, är liksom, den är klar. Den är redan rättad från Svenska Spel. Och Arsenal, ja, de har visserligen Champions League nästa vecka. Men så som de pulveriserar lag just nu, i synnerhet de med svaga försvar. Och i Brentford så har vi Ben Mee nu som är skadad resten av säsongen. Och det har inte sett bra ut med honom heller. Så att jag känner mig väldigt trygg i de spikarna. Sen i Championship är det ju alltid ovisst. Men det är där vi får expertis från reducering.se. Mm, precis. Vad tänker du, Oskar, när du ser Jespers rad? Nej, men jag tycker den ser faktiskt rätt fin ut. Den är, jag kollade lite på den versus Abri och eran då, och det är, den, lite, den är ju klart mer offensiv jämfört med eran. Så det gillar vi att se. Och jag tycker att han har bra tankar överlag. Faktiskt. Mm. Vad är det mest offensiva som du har tänkt här, Jesper? Nej, men jag tror att många kommer sitta med, nu har ju sig ni varit med på den också, men jag hela ju Hall Leicester. Leicester som inte riktigt, nu vann de ju veckan, men har tappat lite farten i Championship. Så att jag tycker ändå att det är fint att få med alla tecken där. Och sen så... Vad sa du? Match nummer 8 är också. Ja, precis. Rotherham som är hopplösa. Alltså, ja, men den är ju lika given som den, kan man säga. Men jag tänker så här, att Rotherham är en 6-0 förlust varje veckan. Vad blir det då efter en sån stor förlust? Jo, då täpper man till bakåt. Förutom om det gäller Sheffield då? Ja, men de har ju slutat spela, det har ju inte Rotherham. De är fortfarande kvar i Championship och spelar fotboll. Så att jag tycker ändå krysset är jäkligt fint att få med där. Och sen så hålla på att ta med ettan på Wolves. De har ju inte en anfallare till spel. Nej, Fulham löser det där, utan problem. Ja. Vad tycker du om Jespers resonemang här, Oskar? Ja, jo. Att Rotherham är kvar i Championship är väl kanske att ta i. Men de har ju stötts upp lite då och då och göra bra insatser. Så det är väl inte helt omöjligt. Jag gillar ju i alla fall att inte spika av samtliga storfavoriter. För om nu både Arsenal vinner, Bournemouth vinner, Norwich vinner, Southampton vinner, då kommer vi få en utdelning precis som förra veckan. Så det gäller ju att våga ta ställning och få med åtminstone någon gardering i de stormatcherna. Mm. Sen tycker jag det är kul också att Hoffman vågar helgardera Preston-matchen. Det är ju både Sabri och Axel Faber. Ni kör lite övervikt där till vänster och... Det är ju en ganska översträckad detta, så jag gillar att Hoffman tar alla tecknen. Lite avvist där. Jag hör vad du säger, för jag var inne på tvåan också. De har fyra raka torsk borta. De är inte bra borta. Ja, men, de där men när blev Preston pålitliga? Alltså, Preston har ju varit ett riktigt hårt lag den här säsongen. Har ju överpresterat sina underliggande något enormt, men fortsätter samtidigt vara med i det här racet. Men det som jag tycker med Stoke, gjorde en ganska fin insats här i veckan mot Leeds. Var ju långt ifrån chanslösa. Det tyckte jag ändå kan nog ge lite självförtroende för den här matchen. Jag tror inte att det är någon klar favorit alls i den här. Nej. Men ska vi kolla på hur reducering.se kan hjälpa Hoffman här lite grann då? Ja, det är inte hjälpa Hoffman den här gången, utan nu är det, tog jag fram ett helt eget system. Ah, okay. Ja, okej. Ja. Så det, nu, som ni ser, de har gett upp mig där borta. Det gick inte helt bra. Mission impossible. Jag tänkte snarare att tanken är att Hoffman och alla ska kunna använda reducering sen på egen hand. Yep. Så kanske lite inspiration då. Men som ni ser har jag kritat på ganska många tecken i ram. Det är en ram på över 30 000 rader. Men sen som reduceras ner till en prislapp som är precis under eran då. Och det viktiga här tycker jag väl är, om ni kollar på den gula färgen, att då har jag halvgarderat alla de största favoriterna, så Arsenal, Bournemouth, Norwich och Southampton, och sen har jag sagt exakt tre. Så det här gör ju att vi måste kapa bort en favorit, liksom. Jag vill inte ha 13 rätt om alla favoriter vinner, men jag vill ju heller inte ödsla jättemånga tecken på att halv eller helgardera helt i onödan och ha 50% av mina tecken där. Så det tycker jag är ganska bra. Och det ser man för att du har valt minimum 3 och max 3 här. Ah, okay. Exakt, ja. Exakt. Ja, så sen gör jag samma sak med blå. Då väljer jag lite de här mellanfavoriterna i Palace, Blackburn,
Millwall och Leicester och kör exakt två. Så det jag försöker bygga är liksom en balans där vi har, där vi siktar på att kapa bort de här raderna som bara ger 500 kronor på 13 rätt, för de vill ju inte ha. Men också kapa bort de här helt osannolika raderna, som att både Sheffield och Brentford skulle vinna. Det vill jag inte heller ha med. Men här blir det, så ni ser där, ni har ju en prognos över utdelningsprognosen. Du ser att jag vill kapa bort de här som är mellan 0 och 15 000. De vill inte ha, utan jag vill betala för när vi kan få liksom 100, omkring 100 000 i där. Vi skickade in vår kupong förra veckan här och landade ju 11 rätt. Ja, nej, men jag... det blev ju några förändringar. Ja. Ja, men det är ju jättebra som Daniel nämnde tidigare, att våga liksom lägga in systemet där, kolla lite, ja, men hur offensivt eller defensivt är det, vad borde jag tänka på? Om vi kollar till exempel, jag slängde in era system faktiskt, så kollar jag på Sabres till exempel. Ja. Då ligger ju typ 20% av raderna på en utdelning under 5000. Och de vill vi ju inte ha, för då slår ju ändå inte Axel och Fabbe i så fall. Nej. Du måste börja tänka om nu, Sabri. Du har ju reducering som varit på dig varje vecka. Jo, men det ser jag har ju fått lära mig. Jag har ju gått från 8 till 12. Jag lyssnar ju på vad de säger. Och exakt. Nu, grejen är att jag ändrar ju också lite på lördag. Jag skickar ju till Anders. Jag ändrar någon match. Så jag blir ju bättre för varje gång. Så jag lyssnar ju. Men vadå, du menar att det är 20% sannolikhet att det landar i ett utfall där han vinner max 5000 spänn typ? Eller vad, hur blir det upp det? Att 20... Ja, ungefär. Att 20% av hans rader som han betalar för kommer ge max 5000 i 13 rätt. Det kan vara deppigt. Jag ska gå in och ändra det där nu. Exakt. Du får ju tänka att du sitter där med, jag vet inte, Chelsea 2005-06. Liksom. Det är en parkerad bussen-uppställning. Nu får du byta ut, växla upp lite och byta in någon offensiv kugge. Nu spikar du Brentford och Sheffield United. Nej. Men alltså, grejen är att det jag har lärt mig från reduceringen är att jag hela tiden spikar den här 18-30-matchen. Jag slösar inga garderingar där, utan jag spikar den alltid. Och då är det svårt att spika någonting annat än Arsenal i den här matchen. Men så du är med och utmanar oss här några veckor med en reducerad rad då? Exakt. Gud vad spännande. Kan man köpa en andel där? Prognosen känns högre. Sabri lägger en rad, köper andel i Oscar. Det kanske är läge för Pix för dig. Va? Nej. Jag, Fabbe. Det är ju 12 rätt sist. Pix. Ja, men Oscar, spännande. Har du några sista tips kring strökupongen? Jag gillar QPR faktiskt. Sket i Champions League i veckan och kollade istället på deras insats mot West Brom. Och de var ju otroligt fina. Dominerade spelmässigt. Han med att missa straff. Fick en chip rensad på mållinjen när mittbacken i VBA som tog... han tog det med handen. Jag vet inte om ni har sett den situationen. Jonas Olsson. Ja, exakt. En Maradona-liknande. Han låtsas skicka den och tar den med handen istället. Och så domaren missar. Men i alla fall superfin insats av QPR mot ett topplag. Tror att Cifuentes fått ordning på grejerna och kan nog se de lösa ett utcheckat Westborough här. Ja. Så den tycker jag, ja. Jag såg att ni, det var väl Axel Fabenik väl på ett kryss tror jag, så ni var väl lite på samma. Har man överskattat Middlesbroughs seger här mot Norwich med Emma Mel lite? Ja, jag tycker det. För om man kollar på hur det var innan Saints tar sitt röda kort, då hade de ju noll skott. Det var ju 0-5 tror jag i skott. Och sen tar han sitt huvudlösa röda och visst, då är det ju lätt att vinna matchen. Så jag tycker man överskattar den, precis. Men Oscar, innan vi släpper det, jag har förstått att du är en väldigt begåvad tippare. Berätta lite om liksom din egen spelhistorik. Och du har någon stor garderob där med flera hundra 13 rätt tröjor och sådär. Kan man få låna en? Du får hyra ut dem. Nej, men man har ju hållit på ett tag. Så det har blivit en del 13 rätt, absolut. Men det är viktigare att ha ett bra nettofacit än att slå rekord i antal 13 rätt. Hur många t-shirt har du? Jag har bara en. Det är att marginalnyttan att köpa en ytterligare en känns lite sådär. Ja, just det. Du har fått rätt och rätt fler gånger. Men... Ja, exakt. Ja. Okej, och reducering.se då? Hur länge har du jobbat med att spela reducerat? Nej, men jag var ju med och utvecklade hemsidan för 3 år sedan då. Jag upplevde att de R-systemen som man kan spela på till exempel Svenska Spel är ganska svåra att förstå. Och då är inte riktigt någon kontroll eller insyn i att nu bygger jag ett reducerat, men jag har ingen aning om jag vinner. Får jag 13 rätt eller får jag 12 om jag sitter?
Så då byggde vi ett reduceringsverktyg där det liksom blir tydligare att ja, men sätter jag de här kraven, sätter jag nu minst en färg på de här två lagen och det går in, då får jag 13. Mm. Så då var jag, ja, det kändes som... Och så har jag använt det sedan dess och i princip alla spel jag spelade är reducerade. Mm. Jag kan understryka den där informationen för att jag är med i ett annat lag där det är en spelläggare, han lägger raden varje vecka. Han gör reducerade kuponger, men har alltid gjort det på Svenska Spel. Då berättade jag för honom att om vi har samarbete nu med reducering.se, så han gick in där och sa jävla vad förenklat och mycket enklare. Han sa att jag skulle hälsa att han uppskattar sidan jävligt mycket. För han spelar mycket reducerat, ja. Man har gjort det via Svenska Spel. Så grym sida. Fortfarande ja, lite kul. Arabiska för mig. Jag är ju inte så jävla teknisk, men jag håller på att lära mig. Vi lär oss lite mer varje vecka. Ja, det är det som är bra. Men nästa vecka, då får du köra ett eget reducerat stryktips, tänker vi. Så att du ska få lära dig att stå på egna reducerade ben. Oj! Och så har vi givetvis Oscars Rada som är med och tävlar den här kommande veckor. Så att, nu växlar vi upp. Mm. Mm. Snart ringer ni Jesper från reducering.se. Med all på jobb där. Vi har med Hoffman på länk. Sådana dom. Ja, exakt. Ja, men superstort tack då, Oscar. Lycka till i helgen, så ses vi igen om en vecka. Ja, men detsamma. Lycka till, gubbar. Tack. Ha det bra. Ja, jackpot 16 miljoner kronor. Spelstopp idag 15.59. Andelsspel via dobb.one/stryktipset då, såklart. Och Stryktipset är en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Åldersgräns 18 år, och om man upplever problem med spel så finns det linjen.se. Spännande. Ja. Kul, härlig. Fabbe, det är ju Fabbe som lägger vår rad i helgen då, och du var inne på helgardering där, match nummer 4 som är backa. Ja, precis. Nej, men, det blir spännande att se nu Palace under Glasner, men jag tycker Luton, det blir lätt att man, när de gör några bra resultat så vill alla sträcka dem, då ska de vinna helt plötsligt. Och sen blir det några förluster och då är de helt utdömda. Alltså det går så fort sådär. Mm. Och jag vill försöka hitta dem någonstans mitt emellan. Så jag tror definitivt att de kan vinna borta mot Palace. Det ser jag inte som helt otänkbart. Nej, vi får hoppas att de gör det. Bra, vi tar en till paus här i Fotbollsmorgon lördag. Och när vi är tillbaka, då har vi Karin Frick i studion. Gardering. Mm, ja men det var en bra trailerröst. Stryktipset lördagar 16.00. Känner du inte igen vår nästa gäst, så har du förmodligen TV hemma. För här har vi någon som verkligen har gjort allt. Herrlandslagets EM och VM-kval, VM-slutspel i handboll, OS-hockey 2018. Flertalet golf- och tennissändningar, och som om det inte vore nog så har dessutom lett Barncancergalan, Ninja Warrior och på senare år givetvis Discoverys allsvenska sändningar. Varmt välkommen till Fotbollsmorgon, Karin Frick. Mm. Tack snälla, som nu är då 200 år eller? Känns så, när du räknar upp allt det där. Så. Ja, precis. Ninja Warrior? Ja, minns du det programmet? Var det när de gjorde den här hinderbanan? Ja, ah, okej. Okay. Vi byggde upp först på Gärdet i Stockholm och sen var vi på Karlberg. Utanför Karlbergs slott ska jag kanske tillägga sig i den här podden. Ja, just det. Ja. Okay. Hur var det med det då? Ja, men det var kul. Ja. Det var väldigt fint. Det var ju med Adam Alsing. Ah, så att, okay. Vi hade inspelningar på natten, så man hängde väldigt mycket. Det var ju väldigt fint att få jobba med honom. Man saknade honom väldigt mycket. Ja, jag förstår det. Mm. Men du är ju gammal tennistalang, tennisbegåvning, och du såg de här två, du har inte sett hela matchen. Ja. Jag vill jättegärna prata om det om igen. Ja, man blir ju påmind typ. Men du fick väl en del kärlek efter det där också? Jo, absolut, men man blir påmind om typ här 25 minuter. Jag tar inte upp det allt för mycket. Nej, inte du. Det var Karin som tog upp det, och jag pratar ju gärna om det såklart. Och Karin frågade då om jag har varit elitspelare, och det slår jag ner på. Men jag spelade ju en del i min ungdom, men jag var nog inte så bra som Karin var, men... Helt okej. Men ni får spela igen tycker jag. Ni får köra en bäst av tre eller? Vi fick ju, jag vet inte, det syns kanske inte när vi tackar för match. Men vi fick ju ta en omtagning när vi tackar för match. För det första Fabbe skriker, vi kör igen! Mm. Och vi ville göra lite så här storslaget slut. Och när man liksom har spelat klart en match, då är matchen klar. Men jag spelar, som jag sagt, till Fabbe gärna igen. Jag tror att vi båda kan förbättra oss i en sån match. Ja, verkligen. Mm.
Fortsättning följer. Hur var din tenniskarriär? Eller hur såg det ut? Alltså rent hur jag spelade spelmässigt eller ranking. Ja, men precis. Ja. Men jag var en väldigt offensiv spelare. Jag är inte så stor. Jag fick alltid höra så här, hur kan den lilla tjejen slå så jäkla hårt? Liksom. Okay. Så att jag är en anfallare i tennis. Ja, okay. Och du spelade på college-nivå? Ja, men jag var väl liksom, jag var sexa i Sverige under mina år här. Och sen så, i min åldersklass ska jag tillägga. Och sen så var jag en sväng på college. Ja, okay. Stort. Så det är kul. Jag har jobbat mycket med tennis. Vi har ju haft tennisrättigheter och så här. Så att det är ju det är jättekul. Liksom. Men efter college-åren då, var det inte, du valde så här, nu satsar jag och försöker... Nej, jag kände att jag spelade lite när jag kom hem. Men jag kände att... nu måste jag ta tag i mitt liv. Och men det är ju tennisen som har gjort från början att jag ville bli sportjournalist. Ja, ah, okej. Okay. Är det fortsatt den sporten du brinner mest för? Alltså, det blir ju lite så här... Det man jobbar med brinner man ju ofta för. Tennisen är ju rolig när vi också har svenskar som är bra. Just nu är ju tennisen på en så dålig plats i Sverige, tyvärr. Jättesynd. Men... ja, så den ligger mig varmt om hjärtat, det gör den ju. Men det är ju för att den har gett mig så mycket. Det var ju också en inkörsport liksom. När jag började, när jag pluggade fortfarande så fick jag praktik och sommarvick på Sportexpressen. Och då sände vi Båsta och Wimbledon. Och då kände jag massa folk inom tennisen, så det var ju liksom det som gjorde att... Vad var det för typ, nu kanske du aldrig förlorade, men vad var det för typ av förlorare i tennis? Var du en sån här, alltså fan, typ kastar ju racket till exempel. Alltså kunde du kontrollera eller gick du fram till domaren och slog? Alltså, nej, det gjorde jag inte. Men när jag var yngre var jag ganska tjurig på banan. Liksom. Min pappa sa så här, du måste sluta, annars så slutar vi spela. Liksom. Eller slutar vi så här. Du får... Inte att jag betedde mig illa, men jag blev lack liksom, på mig själv. Ja, men det är väl. Men där har ju ni på Discovery kanske den bästa kommentatorn alla kategorier. I Maria Strandlund. Ja, fantastiskt. Hon är helt otrolig. Helt otrolig. Hon är faktiskt, alltså, man blir så engagerad av hennes engagemang. När man hennes tittar. Röst och hon är liksom, hon är så kunnig. Ja, hon är verkligen otrolig. Det är kul. Finns det några tennis liksom, talanger på väg upp? Har du någon koll på det eller hur ser det ut? För... Alltså, jag har inte Sverige. Jättebra, lite Nej. Grann så här har jag koll, men förhoppningsvis så kommer det ju lite nu. Det har ju varit jättedåligt och de vi har haft har ju haft lite andra intresseområden tyvärr just nu senaste tiden, så att det har ju, ja, det är lite synd, men det är klart att det kommer komma, men jag tror om man ska försöka sträva efter de åren som vi hade, det ska man nog bara, dels är tennisen helt annorlunda ut idag alltså de storhetsåren vi hade, det är ju liksom, det var ju unikt. Och ja, du har jobbat med alla möjliga sporter då, men just nu mycket fotboll. Vad tycker du om att jobba med Discoverys allsvenska sändningar? Ja, men jag har så kul varje dag. Det känns så. Ja, vad bra. Vad kul att du säger det. Men det känns ju inte som ett jobb. Nej. Det är ju som helt otroligt. Det är ju som ni säkert känner. Det är ett privilegium att få jobba med någonting som verkligen. Man älskar. Jag skulle nog inte fixa att gå till jobbet varje dag och känna att man bara längtar efter att det ska bli kväll eller helg. Så att, men det gör ju också resorna mycket enklare. Man är borta en del från barnen och sådär. Men kollegorna, det är lite lekstuga ibland. Mest utanför sändningen, ska jag säga. Men, fast det märks, tycker jag, i sändningen också. Det är ju som vi här, att vi kommer ju bra överens utanför och det kivas en hel del. Ja, men och då blir vi bra i rutan också. Ni har ju en härlig kemi. Ja, men det är kul att ni säger det, för det är, så är det verkligen. Det är jättekul, verkligen. Ja, ett litet Göteborgsskämt där när vi var i Göteborg. Ja, för just liksom den här trion, här känns det ju som att ni kan, där man nästan känner nu är de arga på varandra på riktigt här. Alltså, nu är de arga på varandra på riktigt här. Nu, du är irriterad för att de aldrig slutar prata och de här två har en helt oeniga om någon situation liksom. Ja, men vi trivs ju. Och Per Hansson, alltså vilken människa. Han är ju så genomsnäll. Har du någon så här arena där du tycker att alltså, du vet, så här, positioneringen av studion är bäst? Alltså så här, den här arenan, det här ser man bäst, känner bäst. Och här har man kanske inte lika mycket sån här skrikiga supportrar typ strax under sig, utan det är ganska städat. Men jag tycker liksom att Borås Arena har en väldigt bra studioplats, måste jag säga. De har byggt som en plattform där, det är väldigt bra. Men alltså de flesta stora arenorna har ju det. Jag kan tycka lite när man är på Friends, men det är ju fortfarande heter, det kommer bli jobbigt att säga något annat. Ja. Men man ser ju väldigt bra, men man får liksom ingen känning. Det står så himla högt upp. Så, det är på andra
etage. Ja, det är jättehögt. Och så måste åka hiss. Och Axén åker ju inte hiss, så då ska han gå trapporna. Då tar det väldigt lång tid. Det här har vi ju missat. Ja, men till exempel när vi gjorde sista omgången, var det förra säsongen när Henok gjorde sitt 100:e mål på stopptid där i sista matchen. Då ville vi ha upp honom till studion sen. Då tar det väldigt lång tid. Sen träffade han prins Daniel på vägen, så stod de och pratade. Liksom, så här. Det är sånt som händer som inte tittar än kanske. Ja, just det. Men där står man ganska långt ifrån. Men sen här är vi på Bravida, det är också väldigt bra. Men Axén åker inte hiss? Nej. För att... Han tycker det är läskigt. Ja, det är ju någon klaustrofobi. Skäl. Okej, okay, intressant. Kanske det är kanske där vi ska ha en studio mellan Fab och Axén i en hiss. För då tror jag att Axén skulle kunna ge vika. Då skulle du vinna duellen, Fab. Ja. Han får på riktigt panik. Alltså. Han åker okay. För han är ju med varje måndag och liksom en stor del av fotbollsmorgon numera. Hur upplever du det här att jobba med Alec? Nej, men jag älskar ju det. Det är ju liksom... Ja, det är ju, han är ju ett unikum, jag har sagt det innan, men han är väldigt varm också, en väldigt fin person liksom, som man verkligen kan prata med. Ja. Så att han må ju ha sin... Men jag tycker också, jag tycker att han bara blir bättre och bättre. Jag vet inte, nu kanske man ska säga, men när han, ett tag var han ju lite så här, ska han gå tillbaka och bli tränare eller ska han bara vara expert? Jag tycker när han släppte den lite så blev han ju en bättre expert. Ja. Kan jag tycka, jag vet inte hur han upplevs, men jag tycker att han... med hela AIK förra året och så här, han tog ju verkligen han gjorde ju verkligen statements ordentligt så här. Jag tror man uppskattar hans rakhet. Ja, jag gillar att han är, det är väl, alltså man behöver inte hålla med Axén om allt, utan det är ju hans tydlighet när han pratar som jag uppskattar hos experter, att man har en linje, man, och det är klart att han besitter ju en otrolig erfarenhet och kunskap. Och att han då kan liksom lyfta ut det på så bra sätt. Under kort tid också. För det ska man veta. När vi sitter här, då har vi 2 timmar på oss. Så vi kan prata fritt. Men ni har ju en snäcka i örat när ni hela tiden ska gå vidare. Och då är det extra viktigt att man kan få ut det man tycker. Ja, speciellt när de börjar gnabbas. Ja. Vill man egentligen inte bryta. Men så får man säga, okej, nu måste vi gå på. Ja, det kan vara. Gud, vad jobbigt. Men kan du känna det ibland som programledare? Att experterna är lite försiktiga? Att du ställer en fråga och säger, nu vet jag vad du tycker. Få ut det. Ja, var men det kan man ju känna ibland. Men det är det som är så fint med en sån rättighet som allsvenskan, att vi sprutar ju ut matcher hela tiden. Och speciellt om man jobbar i samma team. Nu har det varit lite mer att vi har varit lite olika uppställningar sådär, men vi tre jobbar ju väldigt mycket för 2 säsonger sedan. Mm. Och då blir det ju bara, då tycker jag man tappar det där lite, att de inte riktigt säger vad de tycker, utan det blir mer samtal, det blir mer naturligt, för att man vet exakt vad den kommer säga eller vad den vill säga. Så det handlar ju mycket om kemi i... Verkligen. Sen kanske någon kommer in som ny. Men Stare kom in, då kommer ju han in och inte gjort det innan. Så då kanske han är lite försiktig i början. Och så. Det handlar ju lite om hur länge man har jobbat ihop också. Ja, alltså, absolut. Men det är väl där min roll kommer in. Om jag vet, vi pratar ju mycket innan och så här, att jag vet att han kanske vill säga det här. Då får, om han glömmer det, då är det ju min roll att leda honom dit. Liksom. För ni gör alla studioproduktioner på plats. Det var väl en grej när Discovery tog över rättigheten för allsvenskan. Så här, vi ska inte göra någon studio från Stockholm, utan allt ska ske på plats. Ja, tack gode gud, känner jag. Är det så? Ja. Men alltså, du får en helt annan känsla. Du får ju inramningen. Det går inte att beskriva det om du inte... Liksom, tänkte vi sitta här nu, det är ganska tyst. Det är ju så här tyst i en studio. Mm. Och så bara kokar det på Tele2 eller... på Ileda stadion. Alltså. Det blir ju inte samma grej. Plus att jag gillar ju när man ser känslan när de kommer upp i studion direkt efter. Så förlåt, skulle du... Nej, absolut. Nej, men jag bara tänker som expert också. Alltså, för dig är det viktigt med inramning. Men expert så är det mycket lätt om du är på plats att analysera spel också. Ja, än att sitta i framför en ruta. Det vet man ju själv, att man har en mycket bättre bild av en match när man har varit på plats. Lite bättre fokus också kanske. Ja, bättre fokus. Exakt. Eller i studion, då kan det vara mobil eller något. Man står där nere i spelagången när spelarna kommer. Man kan växla några ord med dem. Så här, det är lättare att säga så här, hur är det med foten nu? Precis. Så här. De ändå känner att de Det upplever jag som tittare i skönare också. Speciellt, det är ju vissa kommentatorer som inte är på plats på vissa matcher. Jag tycker också att man kan känna av skillnaden där med. Så det är ju fint som för tittare att man får ha folk på plats. För man kan beskriva en stämning. Eller du vet, nu, alltså i allsvenskan är det mycket så här försenade matcher på grund av dittan och dattan. Och, hur jobbigt är det förresten? Jag tror att vi kommer få en helvetes säsong faktiskt. Jag tror att det kommer bli sjukt mycket avbrott.
Nej, för så här, pratar man med spelare då, är det så här, då blir de ju lite för, de blir förberedda på att det kommer brännas och det kommer förmodligen, alltså ni kanske får samma info då, känner du så här, ska vi fylla de här 45 minuterna när vi är nu? Ja, men verkligen, alltså vi pratar väldigt mycket om det faktiskt på jobbet, och inför sista omgången då mellan Malmö och Elfsborg, då pratade vi extremt mycket om det. Vi hade dubbla reportrar där nere, vi hade kommentatorer, vi var fyra stycken i studion, vi hade Jonas Eriksson i studion som kunde prata ur ett domarperspektiv, vi var så förberedda. Och så blev det ju, alltså det blev en timmas avbrott. Mm. Men där blir det ytterligare en aspekt, så här, alla ska utrymma arenan. Bara, det gäller ju oss också då. Mm. Nu blev det ju inte så. Men när brandlarmet gick så, det är ju... Nej, det var, jag minns att jag satt på en flygplats då och skulle flyga när första halvlek var igång. Och sen jag landade, någon timme sen var ju matchen inte slut. Jag trodde, för mig skulle ju matchen vara slut. Och så ja. Det som var bra då blev det ju lite dramatik i Blåvitts match där. Då kunde vi ändå köra lite parallellt. Men det blir ju väldigt svårt, för när det händer saker på arenan, dels kan du kan inte hänga ut någon, för du måste vara helt säker. Och man, liksom, det är jätteallvarligt om man råkar säga att någon har gjort något som inte har gjort det. Då blir det enorma konsekvenser. Samtidigt kan man inte prata om matchen, för så länge det är oroligheter, det enda du kan göra är att beskriva det som händer på arenan. Och det blir... Ja. Men du tror att det kommer bli ännu mer. Alltså, jag tycker, avbrott är en sak med pyro och rök och så. Men det är de här... Jag vill inte måla fan på väggen. Nej, jag förstår. Men det är en sak med de här, alltså, pyroavbrotten. 10 minuter, en kvart. Mm. Men det är ju det värsta den här säsongen, eller förra säsongen 2023. Det var ju alla ordningsstörningar som var. Men, det var alltså, rusningar på läktarna och så här. Det var bengalkastning mellan... Alltså, det är de längre avbrott som... Och vi pratade ju med... Johan Lindvall, generalsekreterare på SEF igår, eller i förrgår, och han berättade om den nya åtgärdsplanen de ska ta fram för att ha bättre säkerhet på. Ja, men alltså, vi har ju sett i det här dokumentet som de olika ultrasgrupperna har strykit under, att de ska ta mer ansvar själva på att sådana här saker inte sker, utan att man ska bränna. Det ska se ut som det gjorde ungefär på Djurgården och Göteborg här i Svenska Cupen. Mm. Båda bränner, men det ska inte vara inkastat. Nej. De har ju pratat om det. Mm. Så då får ju det också lite upp till ultrasgrupperingarna att hålla det här också. Om de nu har pratat med varandra om att de måste sluta med sånt. Ja. Mm. Så blir, ja. Men har du känt då i din roll någon gång att det är så här, nu har vi pratat om det här 5 varv. Nu finns det inget mer att säga. Ska vi bara ta det igen? Eller vad? Det är svårt att göra det bra med. Alltså, det finns ju inte, vad ska vi säga till slut? Och sen så vet jag ibland, och så kanske man frågar spelarna när de kommer upp, och då blir många supportrar så här irriterade för att man, varför ska spelarna yttra sig om det där? Så det är tröttsamt. Men, jag vet inte. Men det är... Man upplever inte så jobbigt som tittare ändå, för att ofta, alltså de flesta som tittar på Allsvenskan har ju varit på en allsvensk match och varit med många om det. Kanske går något så man vet ju att så här, man bara, vad tråkig studio, de säger ju ingenting. Man vet ju själv att man går ju ta en bärs om man är på läktaren när det där händer. För att det är så här, man vet kul att det... för er. Ja, precis. Jag önskar att jag också kunde göra det. Jag kan komma upp med när du på Strawberry Arena, om jag orkar gå de där stegen i och för sig. Kan åka hissen. Det kan jag göra. Nej, jag ska inte säga att det blir det, men det blir ju en extra dimension. Lite så här anspänning, för att jag har inget problem att ta saker på uppstuds eller saker igen. Vi vet ju aldrig hur en match blir, så allting blir ju någonstans väldigt lajvigt. Ja, precis. Men här det blir så, folk kan bli skadade, det kan hända saker som brandlarmet går eller det blir otrygg stämning. Det kan vara barn som sitter på läktaren. Alltså det, ja. Du har gjort otroligt mycket, ditt CV här med massa olika typer av idrottsrättigheter, men allsvenskan är ju speciell på så sätt att det är väldigt mycket känslor och engagemang. Det vet ju vi också, sitter i studio, så säger man någonting fel så kan man få på sig någon supportskara. Hur mycket tänker du på det och hur mycket får du höra? Alltså, jag läser inga forum och sånt, det gör jag inte, men jag upplever att jag får rätt mycket kärlek också. Det var ju den största grejen som hände var väl det här med Christiansen första säsongen, när från Discovery Hall så bestämdes det att alla danska intervjuer skulle göras på engelska. Och det blev ju en jävla storm. Jag fick ju säga, nu kör vi Christiansen på engelska. Ah. Och det var ju liksom, så bytte jag ju rätt snabbt till svenska, men där fick vi ju väldigt mycket skit. Liksom. Okay. Hur var det nu igen? Jag kommer ihåg att det var någon liten men det var... Men alltså, det är ju så här, vissa förstår inte danska alls. Vissa, men då tycker jag, Christiansen har ju stått och pratat svenska i tv, dansk-svenska i tv jättemånga gånger. Och vi har ju sänt dem i Europa League och så där. Men så många gånger så får vi då att man inte förstår danskan riktigt. Och så, då fick jag något direktiv. Så här, men nu kör vi intervjuerna på danska. Eller på
På engelska. Många språk här nu. På engelska. Och så, vad ska vi göra? Ja, nej, men vi kör på engelska. Och då började jag på engelska. Och då liksom, det blev ju... Jag bytte ju direkt i stort sett. Han, för han var ju också så här, ska vi köra det här på engelska? Mm-hmm. Men... Mm. Vilka blev arga då? Då var det Malmö-supporten. Ja, men Malmö-supporten tyckte att jag var dum i huvudet liksom. Mm. Okay. Men vad har du för andra minnesvärda ögonblick TV-mässigt? Ja, sportmässigt. Alltså, vi har haft två landslagsstormningar av studion. Ja, just det. Den sticker ju ut. Mm. Alltså i Milano? Ja, både i Milano och sen i, på parken. Köpenhamn, ja. Ja. Ah. Och då var du programledde båda dem? Ja. Okay. Så då stod ju, det var ju jag, Hasse Backe, Simon Bank och Erik Edman tror jag var. Ja, just det. Men då välte ju inte studion. Men sen när de vann i Milano då okay. Då kraschade ju allt. Och Jan Andersson skar sig på bordet. Och, ja, det var lite ju... svårt att förbereda sig kanske för. Vad gör vi när vi inte har ett bord? Men samtidigt kul. Liksom. Ja, det är klart. Då, ja, det var ju otrolig kväll. Ja. Mm. Jobbade du på Stora Valla där när det var totalt regn, alltså blåste? Och... Nej, det var Camilla. Ah, okay. Ja. Däremot har jag ju jobbat i Norrköping och fått en vattenspridare rakt i ryggen och sådana grejer. Ja, jag tror vi har klipp på det. Ja, vad trevligt. Ja, precis. Där. Åh, jäklar. Åh, det är för... okay, det är ju nära också. Ja, alltså det är ju liksom... Ja. Åh, oh, herregud. Oh. Här är ju... Vi som tittar tycker det är jätteroligt. Ja, men det är ju roligt. Jo, men vad tänker du där ändå? Nu måste jag ändå känna, nu... Det här är ingen nice att stå dyngsur hela sändningen. Fast det där har jag ju. Du bara vaktmästaren, kommer du hit? Ja, men här är det så varmt. Mm. Men däremot så var det ju Tele2 där någon gång i november. När jag och Axén stod där nere. Det måste ju också ha varit första säsongen vi sände då. Jag vet, det stod i dun, alltså då var det eländigt. Då blåste det, det var kanske 3 grader varmt och så kom vattenspridan. Då är det inte så kul. Ja. Jag tycker så, vad är det den ska vattna här? Den åker ju till och med åt fel håll. Alltså, vad är det? Alltså, bra fråga. Så måste ju sparka den som har lagt ut den här jävla vattenspridan. Ja. Ja, det är roligt att ni hade tänkt. Ja, ja. Någon ledare eller spelare som du tycker är väldigt behaglig att intervjua, eller någon som ofta har ett väldigt fint bemötande mot dig när de kommer upp och... Ja, men jag måste nog ändå ge Per-Mathias Högmoden faktiskt. Okay. Otroligt sympatisk person som man kommer sakna lite i årets allsvenska. Ja. Han är alltid väldigt varm och respektfull oavsett resultat, oavsett situationer. Om vi ska ta ur fotbollen då. Ja. Ja, här var lite blandad kompott. Den här Zlatan-intervjun där, det var första jobbet tror jag för Discovery. Sitta ner med Zlatan, då hade han ju precis slagit landslagsrekordet också. Okay. Det var ju dagen efter. När han gjorde mål på Friends där. Hur blev du bemött av honom? Väldigt bra, måste jag säga. Han ser glad ut då. Alltid faktiskt. Jag måste säga, jag tror kanske att man haft lite fördel att komma in lite senare i hans karriär. Många liksom, när han var yngre och tidigare i karriären, då kunde det ju gå lite åt vilket håll som helst. Mm. Här, jag tror, jag är ju alltid väldigt respektfull faktiskt. Ja. Mm. Ja, Högmo har vi haft med i Fotbollsmorgon, tyvärr inte Zlatan ändå, så jag kan inte säga någonting om det. Men jag håller med om, när man har pratat med honom, han är väldigt vänlig och svarar verkligen på frågorna. Mm. På ett ganska konkret sätt. Medan andra kan ju vara väldigt svävande och bara säga massa ord, men det kommer inget. Nej, men så kan det vara. Det var en ganska rolig Zlatan-historia, för då när jag bytte kanal från TV4 till Discovery så hade jag precis fått barn. Mm. Så min Gunnar då, han var ju bara några månader, och sen så skulle jag sitta ner med Zlatan. Det var inte just den här, det var pressträffen efter tror jag. Han var ju 6 månader eller 8 månader då. Och så hade jag ju då fått att Zlatan skulle ha presskonferens den här tiden, och sen gör man alltid intervjun direkt efter. Så då hade jag löst så min bror skulle vara barnvakt då den halvtimmen. Man får 10 minuter, men det ibland blir lite längre. Mm. Så jag hade ju löst den grejen, och sen så kommer det i sista sekund att Zlatan bytte tid på presskonferensen. Så att då hade jag ju precis ingen barnvakt. Mm. Och då blev man lite stressad. Så jag fick ta med honom in på presskonferensen, och så stod vi längst ner. Och så började han skratta lite. Alltså Gunnar då, i slutet av något svar. Alla sänder ju live. Fotbollskanalen, Expressen, Aftonbladet. Alla sänder ju live.
Så Zlatan då är inne i något resonemang och sen så säger han så här, åh, men jag vet inte, det kanske bebisen där nere har en annan åsikt om. Mm-hmm. Och den blev ju lite stressad då. Mm. Så okay. Då kände jag bara shit. Alltså. Ja. Och sen så lyckades jag få barnvakt, vi var ju tvungna att göra intervjun, så vi fick ju lösa det då. Så satt jag och då blev ju det en icebreaker, så sa han det, så här, var det ditt barn liksom? Mm. Jag bara, alltså, jag är verkligen ledsen, men du kan ju inte byta tid på presskonferensen så där, det havererar ju helt. Mm. Och då så sa han det att, men du jobbar redan, alltså, så då blev det liksom en icebreaker. Mm. Men så här, vad är han nu då? Vem passar honom nu? Jag bara, Simon Bank ut och går imorgon. Det blev en lite rolig grej. Ja, men man har ju sett lite klipp ibland så här, bakom kulisserna med Zlatan inför intervjuet. Mm. Kitschkassel har lagt upp det lite grann och han ställer mycket frågor kring privatliv. Alltså, mm. han verkar vara lite intresserad också. Ja, men absolut. Vi hade också någon gång, det tog några minuter innan vi drog igång. Mm. Liksom. Så att, absolut. Mm. Det är bara Ekvall som åker på det med du luktar illa. Det är som en som vet, jag googlar ju sig själv och så han alltså fastnar på vissa som man tycker har varit lite otrevliga. Alltså det är ju min känsla av honom, och då känns han som en som inte glömmer. Han glömmer inte någon som har, du vet, kanske snackat skit om honom och sen ska komma. Det var ju kul när Olof berättade att han har varit där och träffat honom i London nu när det var någon bara pratade liksom ekonomimässa eller vad det nu var. Och så att han ser Olof stå där också. Du är här. Det var ju väldigt roligt. Ja. Olof berättade om det. Men Zlatan verkar ha tagit det bra. Ja, det är roligt. Ja. Nå, har du någon sån här mardrömsstory då? Eller någon sån där det varit så här, den personen var ingen kul eller det där blev ingen bra eller? Så väl ingen sådär som jag kan komma på rak arm. Nej. Jag ser att du har tagit upp den här mastersbilden där. Jag hade en ganska jobbig bakgrundshistoria. Jag blev väldigt sjuk. Jag fick magproblem när jag var på Augusta. Så att jag behövde läggas in på sjukhus. Och sen så blev jag utskriven. Men mådde fortfarande ganska dåligt. De bara, men ska du verkligen jobba? Discovery tog det på fullaste allvar. Det var jättebra. Så här, men jag... Alla vill ju åka på Masters. Du som har spelat golf. Det är liksom... jag vet att du har varit på Augusta, men nu när du har tagit upp det, jag skulle kunna sätta mig en timme och prata om den upplevelsen. Och det som hände, det här var ju förra året, så 2022. Jag var rätt dålig alltså. Mm. Men hade bestämt mig för att nu visste jag att det inte var något farligt. Nu får jag bara bita ihop. Så jag la mig på vårt kontor och sov så här en halvtimme, som vaknade, hade jätteont i huvudet, mådde jätteilla. Gick och kräktes på toaletten, sov i 20 minuter, vaknade och mådde ändå ganska bra. Mm. Och då skulle Tiger Woods precis gå ut och göra comeback. Så vi hade en chans att göra en tagning när han skulle gå förbi. Så det vet ju inte folk att jag liksom hade precis stått. Och jag visste att det var inget smittsamt sådär. Mm. Men det var väl en ganska jobbig upplevelse. Att man... Oj, ja, det kan man tänka sig. Man får inte ta med sig telefon i dit, eller? Det är jätte... Inte heller som journalist eller nej, reporter. Det finns fasta telefoner på området. Den rycker, det är klart du skulle kunna smyga med det, men den rycker ju akkrediteringen. Liksom. Men är det inte på måndag någon lottning för journalisterna att få spela? Ja, men precis. När du kommer dit så lägger du ditt namn i en låda om du vill vara med i lotteriet. Och sen så kan du då få spela banan efter final, sista rundan. Mm. Var du med i... Nej, för jag kunde inte stanna då. Nej. Så att, tyvärr. Ja. Mm. Världens mest mytomspunna golfbana. Du får inte ta några bilder. Nej. Så att, de har ju en fotograf då, som så får folk stå i kö och så får de köpa bilden sen. Ja, men vad skulle du säga är det roligaste med ditt jobb? Vad tycker du är när du känner att det här är men dels det är det fantastiskt, man blir så här, just det har jag gjort. Man ser den uppställningen i OS-studion, att få jobba med de här personerna. Är liksom, ja, men det är ju helt otroligt. Men, och det som blir... Som jag tycker, förutom alltså man jobbar med spelare och så här, idrottsutövare. Det jag älskar där är ju att det blir så mycket känslor. Sport är ju så mycket känslor på hela spannet och det är väl det som är så roligt. Ja. Men sen då när man jobbar med experter som har varit stora stjärnor. Jag menar Foppa och Henke där till exempel. Eller om det så är vilken sport som helst. Det som blir väldigt fint är ju att... jag kommer ihåg när jag och Foppa skulle göra OS i Pyeongchang tillsammans till exempel. Han hade inte gjort så mycket expertgrejer då. Han hade blivit intervjuad 1000 gånger, men han hade inte gjort så mycket expertgrejer. Och det som blir då är att han är här på hockeyn och liksom vi journalister kan ju inte jämföra oss med hans erfarenheter. Men vi är ju här när det kommer till att göra tv och det kan inte han... Någonstans så blir det att man möts här. Mm. Så de... Liksom har ingen prestige i sin roll. Precis som vi har en väldigt respekt för vad de har gjort
idrottskarriären. Så det blir ofta väldigt jämlikt. Och det kan jag verkligen tycka är fint. Du kan ju vara hur bra som helst på sport, men om du kan förmedla det som expert, då blir du poänglöst. Sen blev han väl expert i Europa League också, va? Med Östersund mot Arsenal. Var det inte så han fick hoppa in i studion? Kim kom till oss i Pyeongchang också. Så var det. Mm. Men jag tycker alltid är spännande intervjuer i Allsvenskan efter matcher, när tränare kommer upp och det känslorna förmedlas på ett väldigt bra sätt. Förra året till exempel med Andreas Brännström när det gick tungt för AIK, han kom upp. Man känner det är någonting som händer. Han var väldigt stor i den stunden. Ja, men verkligen. Ja. Och jag tycker ni är väldigt skickliga på att få en bra dynamik trots ett sånt läge där det kan vara lite jobbigt ibland. Men det är ju viktigt. Jag lägger väldigt mycket tid och energi på att skapa förtroende. Mm. Alltså, det handlar ju mycket om att bygga. Det tycker jag, när man jobbar med Allsvenskan, att det hela tiden återkommer. Kan liksom inte hänga någon, för sen kommer det... Nu kommer han stå där om 7 omgångar igen. Mm. Alltså sen måste man kunna ställa kritiska frågor, absolut. Men det handlar ju hela tiden om en relation som man måste vårda. Och liksom, man kan ställa tuffa frågor utan att man sabbar den relationen. Och det är där jag tycker att du är skicklig. Att, så här, att man känner att det finns... Att den här relationen som du pratar om, att du byggt upp den som gör att det kan bli att... Det är inte bara att så här, du som journalist ska ställa kritiska frågor. Varför går det så här? Varför torskar ni 3 raka matcher? Varför spelar ni så här? Utan ändå så här, se människan också. Att kunna... Ja. Men man måste komma ihåg det. Frågor vi ställer kan också föda väldigt mycket kritik och de har också familjer och barn. Mm, sen vet de ju när de tar det jobbet att det blir väldigt utsatt såklart. Ja, men det har ju suttit i fokus med. Vi har haft väldigt många gäster där varje dag och ibland så är det kring känsliga ämnen. Och jag bara såg det senast här nu när Möllerberg var där och så var det några som kommenterade varför slaktade han inte för? Varför grillade han inte för? Men herregud, vi är människor liksom. Vi försöker att ställa viktiga frågor. Men hon har en yrkesroll här som hon ska försvara och förklara. Och då kan man inte sitta där och... Alltså jag var med i till exempel, om du har just den intervjun, det är så här, jag tycker när man sitter med folk i en studio så blir det en annan stämning. Man pratar lite innan, man har en stämning... Så ibland är det inte rätt läge att trycka till en människa. För det är så, man kan sitta där hemma och kolla på ett klipp som bara urklipp typ 2 minuter från någonting som man har gjort i typ en timme. Och bara, varför tryckte du inte till henne? Men det är en helt annan grej när man sitter i en studio live och pratar med en människa. Och liksom man får ta ett helt annat intryck. Ja, men precis. Det är väl... Men jag tycker att hon, jag tyckte hon var jätte... Alltså... För där tycker jag ändå du är skicklig på att in och peta lite i de här, som jag nämnde tidigare, lite svävande svaren, typ som Jimmy Tillin kommer upp liksom efter en match och man hör egentligen, det så här, sägs mycket men man får inte ut någonting av det, men, liksom, men du kan ändå vara så, men det där sa du precis, men kan du inte utveckla det, eller vad menar du egentligen? Typ? Det finns så många olika sätt att säga det på, liksom. Man behöver inte vara arg när man säger någonting, eller så här, nu ska du ställas till svars. Nej, men det är det jag menar. Att så här, jag förstår att det här är en jobbig situation för dig, jag gör verkligen det, men jag vill ändå så här, kan du ändå försöka liksom, beskriva varför det är så här? Alltså man kan ställa det på så många olika sätt. Jag jobbar ju jättemycket med det här faktiskt, och också när man har nya experter. Är inte de trygga så blir det inget bra. Liksom. Så att det, jag ska säga, 70% lägger jag på att de ska känna sig trygga. Att det ska bli en bra dynamik mellan experterna till exempel. Snarare än att fokusera på mitt eget programledarskap. Precis. Mm. Ja. Vad känner du att du liksom vill utveckla? Eller att du har som du vill bli ännu bättre på i din roll? Ja, men det vill man väl... Jag tror det farligaste man kan göra är att försöka stanna upp och bara tänka att nu kan vi det här. För varje sändning är ju unik. Och jag tror den dagen man inte vill utvecklas, så det handlar ju om alla områden. Man kan ju bli bättre på allt hela tiden. Men sen är det ju väldigt mycket tyck och smak. Vissa tycker att man är duktig som programledare på det här. Och vissa kanske så här tycker att Tommy Åström är en helt annan programledare som de föredrar. Alltså de kan inte heller... Plisa alla, och det tror jag också har kommit med åren. Man kom in i den här branschen så var det ju väldigt få tjejer. Vi var ju otroligt liksom under lupp hela tiden. Och då tror jag det satte sig rätt mycket på ängsligheten. Men om man varit med så länge så ibland ska man bara känna så här, ja, men vad fan, liksom, det här är ju mitt sätt att jobba på. Jag kan inte plisa alla, och det är faktiskt helt okej att det är så. Jag känner inte att jag måste bevisa mig hela tiden längre. Jag såg diskussionen nu kring guldskölden här, där man sedan 2 år tillbaka väl har delat upp det manligt och kvinnligt med priser. Tycker du det är rätt? Bra fråga. Jag tycker att det är bra att man testar i alla fall. Ja, men jag kan nog tycka att
att det var bra. Jag gick dit i år för att jag ville visa min uppskattning för att de tog oss kvinnor i den här branschen, tog ett grepp om den grejen. Mm. Sen vill man ju såklart inte att det ska ha med kön att göra heller. Så det är en svår fråga. Vad tycker ni? Nej, men jag tycker det kan nog vara bra i vissa sammanhang, men just här tycker jag nog inte att det behövs faktiskt, om jag ska vara ärlig. Ja, sen hade det ju varit tråkigt då om det bara killar som vinner. Men jag tycker att det finns så många bra från båda olika könen att det inte ska behövas. Men samtidigt, jag tror väl ändå att resultatet hade nog slutat i att det hade varit bara en massa män som vinner. Vilket tycker jag egentligen är en felaktig bild. Ja, det är svår. Alltså det är ju att dela upp idrotter för att det finns olika fysiska förutsättningar rimligt, men det här är ju ett yrke som flera utövar. Så att där blir sen det är det ju väldigt mycket fotboll i guldskölden. Alltså Maria Strandlund var ju till exempel hon var ju nominerad. Ja. Men tennisen, det är många av dem som röstar tror jag inte ens tittar på tennis. Kan jag tänka mig. Jag vet inte om det är rätt eller fel, men... Men är det programledarrollen som är det som där du trivs bäst? Eller för men det skulle jag nog säga. Men jag är också när den flyter ihop lite. Jag tyckte ju, det fanns ingenting som var bra med pandemin. Men det som var där nere var att då gjorde man ju allting. Det var väl enda som vi stod där nere. Spelarna kom in i studion mellan. Alltså man var både reporter och programledare. Det var ju ganska roligt. Men nej, ja, det är nog program. Men det var absolut inget jag drömde om, att så här, jag ska bli programledare, utan det bara blev så. Ja, för du började plugga Kaggeholm då, som är liksom, där det finns väl typ tv-utbildning och lite journalistik och sådär. Vad var, när du klev in där, vad var ambitionen eller Men först tanken? Gick jag då journalistiska programmet, och sen så kunde man utbilda sig vidare inom skrivande journalistik, eller tv eller radio. Och då visste jag att det var tv jag ville jobba med, men kanske inte nödvändigtvis att jag skulle bli programledare. Jag vet inte varför det blev så. Jag kom in på Sportexpressen där. Ja. Så började vi göra sportsändningar och då blev det bara att jag fick hoppa in i den rollen. Och i sommar då så ska du stå på ett tak i Paris och köra OS-sändningar. Ja. Det låter väldigt kul. Det låter väldigt kul. Det är vårt fjärde och sista OS nu. För nu i alla fall. Vi har haft 3 OS i Asien, så det blir skönt att slippa tidsskillnaden. OS i Tokyo, då hade jag morgonpasset. Då gick jag upp 1:45, tror jag, 16 dagar på raken. Då var man lite mör sen på sluttampen. Men det ska bli jättekul. Roligt med ett OS i rätt tidszon. Men hur många OS har du jobbat med? Det här blir fjärde. Fjärde. Alltså, är det någon sport som du tänkte så här, som du har fastnat för, som du inte har gillat innan på grund av att du har jobbat med OS? Det är ju det som är häftigt med OS, för att man vet ju aldrig vad det är som kommer bli en snackis. Nej. Fastnat för vet jag inte. Jag tänkte att du bara fäckning, och det fan, då upplevde du att fan, det tyckte du var skitrolig sport. Det kanske inte var. Nej, men däremot, jag är ingen seglare. Men sen var det då i... Så trillade in ett seglingssilver en morgon där när vi körde. Och då är det ju, då väntar man ju på intervju där borta. Då fick vi prata segling på uppstuds i 45 minuter. Tills Patrik Åhman hade någon i intervjumikrofon. Då känner man så här, okej, men då kan man ju liksom fråga journalistiskt och vara så här nyfiken och man kan relatera till det man har sett. Och så här, men sen när det börjar bli så här 42-43 minuter, jag bara, alltså jag har inte en seglingsfråga till nu. Är det... Vad är ett segel? För dig? Alltså inte för dig? Ja. Vi pratar om det för mig. Det var det jag tänkte, det måste vara en utmanande jobb med OS med tanke på alla olika grenar. Men samtidigt också häftigt. Vi hade en dag där då, men den, och sen så tog Sara Sjöström silver på morgonen när hon hade liksom brutit armen några månader tidigare, och så blev det så här, ja men då blir ju allting omkastat, och sen nu har vi med Sara på länk och nu har vi det här, alltså jag älskar den grejen, men jag hade inte velat sitta i den stolen om jag inte hade gjort massa live, för då blir det jobbigt liksom. Nej, men OS-studion är ju verkligen, jag kollar mer på en OS-studio faktiskt än en fotbollsstudio, för liksom där lär man sig så mycket, det är ju de här sporterna som man inte följer till vardags, och de är också härliga, de profilen, för de är inte så medietränade heller. Nej. Så det kan ju bli en annan dynamik i ett sånt samtal också, verkligen. Så att OS-studion är, den är kul att hänga med i. Men då var Peking ditt första? Pyeongchang. Ah, okej, just det. Vinter, vad dum jag är. Just det, såklart. Var det då... du? Jag såg att du räknade. Glömmer du vinter-OS? Pyeongchang, Tokyo, Peking och Paris. Ibland tänker jag inte längre. Så över Atlanten på Discovery kommer du inte vara med i? Alltså, det vet man ju inte.
kanske någon gång. Jag kommer bli sjösjuk och spy i TV. Ja, jag drog igång med årets säsong igår. Mm. Och det är, jag och min fru roar oss med vem blir sjuk? Alltså, vem börjar spy först? Ja, men det är ju och det är ju helt sjukt. Att de, alla tror liksom att det här ska kunna gå, ja, men det går några timmar sedan. Men det går väl även, man vänjer sig efter ett tag. Ja. Antar jag. Mm. Mm. Vi ska släppa det, Karin, men vad ser du mest fram emot nu då, när Allsvenskan ska dra igång igen? Bara att det börjar, men samtidigt man har känt att varje säsong så har vi sagt att men nu kan det inte bli bättre, liksom, mer innehållsrikt. Det har varit otroliga säsonger. Men förra säsongen när det avgjordes i slutet, ja, där man stod på Borås Arena mellan Degerfors och Borås, eller ja precis, Elfsborg. Mm. Då var det ju bara förlorare på slutet på den arenan, och sen så var det så mycket känslor, så det är väl det man längtar efter nu. Ja, det är ju ett vårtecken av rang. Uh-huh. Så att, det ska bli kul. Ja. Ja, vi längtar också. Ja, det gör verkligen. Stort tack. Vad sa du? Vem tror ni vinner då? Djurgården. Han håller på Djurgården. Nej, fast det är objektivt. Jag håller på Sirius. Nej, jag Malmö FF. Tråkiga svaret, men det känns ju så. Ja, det är ju väldigt tydligt i år att Malmö är favorit. De är favoriter varje säsong, men i år känns det extra tydligt. Men sen tycker jag det är ganska ovisst, vilket ju gör Allsvenskan. Alltså också, jag och Fabian diskuterade tidigare att det finns ingen tydlig slagpåse heller på förhand. Det kanske blir så under säsongen att det utkristallisera sig, men den känns ganska jämn, men en tydlig favorit i alla fall. Det ska bli jättekul. Vad tror du? Jag får ju frågan hela tiden, så här, vilket lag håller du på? Jag ska vara helt ärlig, jag håller inte på något lag. Jag kan säga det helt ärligt. Jag är från Jönköping, det är inte så mycket att hålla på just nu. Nej. Men jag vet inte, men alltså, Malmö är ju alltid Malmö, såklart. Men Djurgården, det är väl mycket som talar för Djurgården. Vi får se hur det blir när Bergvall lämnar sen. Mm. Ja, precis. Det kommer bli tapp. Och du är för övrigt inte släkt med Per Frick? Nej, jag är inte släkt med Per Frick. Även om jag och Per lurade större delar av Elfsborg-gänget att vi var det. Men, okay. Det är lite roligt. Men, okay. Nej, vi är inte släkt. Nej. Inte vad vi vet i alla fall. Inte med Jim Frick som var travkusken heller. Okej. Okay. Att, hur många Frick har vi där ute? Vi har väl i, det finns ganska många faktiskt. Men har vi inte i, de heter väl det i Liechtenstein, va? Mario Frick. Ja, just det. Just det. Mm-hmm. Så, och de är några... han var väl stor stjärna där. Mm. Det var väl Liechtenstein. Jag tror att jag vet inte. Jag vet inte vem du är. Nej, men en gammal Serie A-spelare okay. Som hade sen... Du har ju lurat på folk att jag är släkt med Erik Karlstrand. Det är ju folk som frågar dig ibland. Ja, det är så. Ja. Mm. Är ni kusin? Fan vad skönt att man har ett efternamn som ingen kan uttala. Ingen tror att jag är släkt med någon. Ja, som sagt, vi ska släppa dig, Karin. Men vad roligt att du kom förbi. Tack. Stort tack för att du fick vara med. Verkligen. Bra jobbat. Och kör hårt framöver. Ja, ni också. Ja. Tack. Vi är inte riktigt klara med fotbollsmorgon lördag. Vi ska också avsluta med lite quiz. Det är Sabri som är game master här, kan man väl säga. Det är du som ska stå för quizen. Mm. Och det handlar här om, alltså, det är 6 frågor som jag, Jesper och Fabbe ska besvara. Jag skriver ner svaret på våra tavlor. Det ska gå fort. Och vi får inte svara samma svar som du har gjort. Mm. För du har ju fått de här frågorna innan. Precis. Och du har valt ett svar redan. Ja. Och gör man det, då får man ingen poäng. Får man ingen poäng? Nej. Precis. Och så man ska ha så mycket poäng som möjligt efter 6. Det är en challenge som trendar lite på sociala medier där man kan köra. Ja. Det är där vi har snott den ifrån. Rätt men fel, tyckte Axel att det skulle heta. Reglerna är enkla. En fråga ställs, men det gäller för deltagarna att inte svara samma svar som jag. Mm. Och jag ska ju försöka, det är 6 frågor, jag ska försöka catcha någon av er i alla fall. Det är ju målet. Okay. Men jag kommer läsa frågan sen. 5, 4, 3, 2, 1. Och då måste man ha sitt svar. Och det gäller ju tittarna där ute också. Mm. Hits. Hits. Då kör vi då. Hits. Alltså du, ni är inte friska ibland. Alltså. Ja. Fabbe efterlyser hits här. Ja, okej då. Fråga nummer 1. Nämn en Ballon d'Or-vinnare från 00-talet till idag. 5, 4, 3, 2, 1. Upp! Ja. Du behöver inte skriva rätt.
Messi. Nedved. Nedved. Luka Modric har jag skrivit, så ni klarar det. Ni klarar det. För jag skrev Messi, så jag bara... Men... Ja, en poäng till oss alla. Okay, ja. Får... Ja, det gick jävligt fort. Jag knappt, för man vill ju liksom också tänka på något så här, hur har du tänkt? Ja, det hinner man ju inte göra. Lite hinner. Lite för fort. Lite. Ja, men, man vill ju man vill ju hinna gå in i din hjärna lite grann. Ja, ni får gå in lite för mycket. Jag tar det lite saktare. Fråga nummer två. Nämn ett La Liga-lag. Vad har Sabri tänkt? 5, 4, 3, 2, 1, 0. Det är fan spännande. Bilbao. Sevilla. Real Madrid. Atletico Bilbao! Yes! Catcha direkt! Det är så viktigt! Viktigt. Så det är smart där. Men tog det med sig gärna valet. Ja, bra där. Jag trodde inte att jag skulle ta någon redan på andra frågan. Hur många lag finns det i La Liga? Bra hit. Okej, okay, tre. Tredje frågan. Nämn en fotbollsarena i Allsvenskan. 5, 4, 3, 2, 1. Ingen har svarat Strandvallen, va? Nej. Friends. Örjansvall. I Leda. Oh, Hitachi Arena tog jag i Västerås. Oj. Oj. Men lägg. Nej, men, du vet, vissa vill ju tänka utanför. Jag har ju lätt tagit någon. Jag har ju lätt catchat någon tittare där ute. Okej. Okay. Ja, okay. Mm. Den här kommer gå lite fortare. Nämn ett fotbollslag i Europa som börjar på W. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Här måste jag tagit någon. Ja, det känns som att du kommer gjort det. Ja, tyvärr. Jag ångrar mig, men ja. Wolfsburg. Ja, Wolfsburg. Oh, jag tog Wigan. Fan. Nej, men den var lurig då. Jag var nära Werder Bremen, men... Jag hade bara Wolfsburg. Jag tänkte så här. Man tänker på Wolves direkt. Och då är man i England. Så man nej. Och så går man snabbt till Wigan, tänkte jag. Men man hinner inte det. Man hinner inte övertänka, det är skönt. Nej, exakt. Det går för fort för att göra så. Men ni skriver ju snabbt. Så jag behöver inte så räkna ner. Jag tror att om du ger oss mer tid så skulle du kunna också ta in på det tankesättet. Jo, men ni får ju jag har inte börjat räkna när ni har skrivit ner. Så ni skriver ju det första ni tänker på. Ja, men det är ju för att vi vet att du stressar oss. Nej, men sluta. Än så länge har Axel och Jesper klarat sig. Mm. Fråga nummer 5. Nämn en nation som är kvalificerade för EM. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Jag tror att jag har fel. Alltså jag tror att du är... Portugal. Ungern. France. Ah, jag tog England. Jag tog England. Skönt. Jag fick upp Sobosolaj när han satt och drack 28 på läktaren. Ja, vi lever. Ni lever. Sista frågan. Här måste vi gå fort. Nämn ett lag på Ö i Superettan. 3, 2, vem fan vill bo? 2, 1, 0. Öster. Örebro. Östersund, där catchen! Fan, med två gånger catchen. Jag ändrade, när han började sjunga ramsan, då tog jag Örebro. Ja, vad hade du först då? Nej, jag tänkte Öster. Ja. Ingen på Örgryte. Ja, Jesper, vi löste det där. Ja, det var ni får göra en, vi kan köra märkligt också, men du kan göra en och försöka ta oss. Ja, men jag tror som sagt här, om man ska ha 15 sekunder kanske så att man kan, för jag skrev typ på alla skrev jag nästan bara ner det första jag tänkte på. Mm. Ja, men det är väl det som är lite meningen tror jag. Ja, i och för sig, om du ska försöka sätta dig in i det första som vi tänker på, det kanske är så du tänker. Det är tre olika jag måste ha liksom. Två plus quiz. Ja, jag tänkte på det. Det är roligare på TikTok. Ja. Jag gillar ändå initiativ. Ja, det var bra. Det är bra. Det var ju för att det är Linus som var här och gjorde Macklet. Då blir det så här. Alltså, all kärlek. All kärlek. Formatet. Nej, verkligen inte. Men det är ju, alltså, det är ju... Två gånger tog jag dig. Det är helt ja, det är sant. Det är svagt. Ja, jag torskar ju så jag kanske inte ska uttala mig, men... jag ändå stämmer in i 3 plus ändå. Okej, men om det är så att du ska försöka gå in i våra hjärnor, då är det rimligt att det går fort, för då ska vi bara skriva ner det första vi tänker på. Men om jag ska försöka tänka så som du har tänkt, jag ska försöka tänka så som vi har tänkt. Ja, just det. Sure. Yes. Ja, jag tycker ändå att potentialen är där. Ja. Absolut. Men man kanske ska göra det lite smalare. Alltid kul att vinna. Det är ju. Alltså inte med lika stora... Den sista kategorin var ju bra där, för det finns ju inte så det många. Det finns bara 4 lag. Mm. Att man skulle vara så, ja du menar så, ja, kanske. Typ inte lika ett La Liga-lag, då är det ändå ganska många. Ja, att välja mellan liksom, så det är ju inte så sannolikt. Så det är sjukt att jag tog samma som... Ja, det är det. Ska
Det finns ju ett annat så här som det finns så här, vad är sannolikheten att har du kört det någon gång? Fotbollslag gör ju ofta det. Det är alltså jag var i du får välja på så här, vad är sannolikheten att du inte kommer på träningen imorgon? Två AIK-spelare. Känns oj 1 till 50. Så räknar någon ner 1 2 3 och så ska de säga en siffra mellan 1 till 50. Säger de samma då får han inte komma på träningen. Har du kört det någon gång? Nej. Ett plus. Låter konstigt. Nej men det är ju hetsig. Det är ju roligt. Men de går ju alltså typ alltså jag såg ju Sundgren göra det i Aris. De sa vad är oddsen på att du snaggar dig? Han bara 1 till 16 och så sa de samma så fick han gå och snagga sig. Ja just det. Ja det finns såna utmaningar i det lite grann. Jo men de drar ju på de drar inte att en tår. Det låter det låter ganska kul. Alltså, gå inte på en träning. Det är ju 10 lax i böter också. Ja, just det. Det är ju saftigt liksom. Jag tänkte på det häromdagen en annan grej man ska göra. Vi är ganska många nu på dom. Mm. Har ni spelat Mafia? Ja, jag älskar Mafia. Det är ju hur kul som helst. Livestreamen Mafia. Ja, det hade varit roligt. Nej, jag har aldrig gjort det. Vad är det? Nej, det är ju man får roller och så ska man spela. Det är ju som ett liksom, rollspel och försöka få ut varandra. Och rösta och så ska man ju låtsas. Och så blir argumentation och så är det någon som är Mafia. Det är några som och det, då är man typ som en mullvad. Man låtsas som att man är oskyldig fast man är ändå skyldig. Så då kommer du sitta där och bara nej. En är mördare, en är doktor. Mm-hmm. Och så är alla andra ingenting. Eller bönder. Så blundar alla så säger han som är lekledare. Mördaren öppnar ögonen så gör han så här. Storyteller. Så bara mörda en. Och så gör jag så där typ på Hoffman. Så blundar han bara doktorn vaknar. Så kanske det är Fabbe. Han bara rädda en. Så gör han Axel. Så säger han så, mördaren var ute ikväll, han mördade Hoffman. Och då börjar alla säga, vem är mördaren? Det är så. Och så ska man diskutera. Och så röstar man spännande. Ut den varje gång. Vet du hur det blir då? Hets. Nej, vi måste släcka ner den här serien. Det är ingen immaculate då. Det var bara det där quizet. Men vi sitter långt i det skulle ta. Klipp hela skiten. Avbryt vid Frick. Alltså, du har aldrig slagit Hoffman på immaculate. Måste vi göra en omtagning då när du ska runda av? Frick. Tack Karin. Och så säger vi också att vi är helt till det här. Vi ska se på måndag. Dolkenånan. Jag tycker att det var kul. Men det är också för att jag lyckades vinna. Och det är roligt. Fabbe har varit tjur sen innan sändningen för att någon kom hit och frågade om tennisen. Och så, då skyller han ju på oss. Att det är vi som tror. Vi tar aldrig upp det där längre. Jag är jätteförsiktig med det för jag vet hur ledsen han blir. Ja, jag var faktiskt lite arg innan. Men jag tycker inte att jag var arg i studion. Nu går vi till lunch. Ja, det tycker jag också. Vad blir korv? Tack korv. Alla som har tittat. Trevlig helg på er. Vi ses nästa vecka. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset. En lördagsklassiker sedan 1934. Adidas. You got this.